Okej, vi gör så helt enkelt. Hej chatten. Hej Fabian. Hej chatten. Hej Myra. Hej Myras dator som vi ska se om den överlever den här spelsessionen eller ej. Ja, vilken jävla onsdag. Hur har du det Fabian? Jo, det är bra. Just det, vi kanske ska whoosha innan vi fortsätter prata. Vänta. Whoosh. Så. Nej. Oj. Så. Jag tänkte att vi i vanlig ordning, i vanlig sådär småpratsordning, så tänker jag att vi kan prata om Bloodlines 2. Mm. Som ju nu... Är den på gång fortfarande? Ja, eller igen, eller hur man nu ska se på det. Och det var därför jag tänkte att vi skulle prata om det. För jag har slutat våga hoppas på Bloodlines 2 nämligen. För att det är lite som Duke Nukem Forever i det här laget. Nu det har också gått igenom riktigt, en sån enorm mängd. En sån enorm mängd liksom reboots och förändringar på hur det ska se ut. Så att det är liksom lite så här oklart vad den kommer landa på till slut. Där tappade jag dig ett tag så jag missade vad du sa. Ja, jag tror att vi kan konstatera att jag använder bitvis 100% av min CPU. Så det kan vara därför vi har problem med vår stream. För att min CPU pikade på 100% användning. Det bör komma upp igen. Det var jag öppnade ett Chrome-fönster. Det var ett misstag. Det får man inte göra. Så där. Ställer om den där till GPU och så ser vi vad som händer. Så. Man har betalat för hela sin CPU, ska man använda 100% av sin CPU också. Jag menar det. Kraschar i samma mening som... Ja, men jag visste ju att vi skulle få problem. Jag satt ju och höll koll på det. Jag försökte lista ut vad det var som, liksom, varför vi hade disconnect-problem. Och det jag landade i till slut var att jag tror att det skulle kunna ha med min CPU att göra. Vilket skulle bevisas. Så på sätt och vis är jag nöjd. För nu har jag lyckats identifiera varför vi har kraschproblem på onsdagar. Men inte på söndagar. Det är för att min laptop inte tycker om att behöva köra både spel och Discord, videosamtal och stream samtidigt. Och det kan den väl få tycka illa om den vill. Ja. Varför inte? Men Bloodlines i alla fall. Jag fick ju upp hoppet på dem när de släppte sin trailer, när Paradox släppte deras trailer på den. 2019 googlade mig precis till. Ja, gud, det var länge sedan. Ja. De gjorde ju en sån enormt cool och påkostad liksom ARG teaser för Bloodlines 2. Ändå. Hela den här de gjorde liksom en dating-app, om du kommer ihåg, som hette typ Tender eller något sånt där. Som var liksom, som sen då visade sig vara någon sorts dating-app som egentligen var gjord för att vampyrer skulle kunna hitta ultimat mat och sådär. Och så blev det liksom en ARG som ledde till något event med massa skådespelare och så. Och det var coolt, men det kändes också som någonting som man borde göra så här när spelet typ är klart att släppas. Men istället så ledde det ingenstans. Hela den där liksom långa online-grejen som de gjorde och allting var bara helt bortkastad. Jag har så die hard fans. Det känns liksom överflödigt att göra en så hård promotion-kampanj för också. Ja, jag förstod inte riktigt. Alltså, de hade ju anlitat något eventbolag som gjorde det där.
Och det var ju skitcoolt, men jag förstod liksom inte riktigt varför man la ner alla de pengarna för ett spel som inte ens är släppt och som sen inte heller blev släppt, utan det här, efter det. Så nu borde den... Då lägger du till och med på Discord kan jag säga. Ja. Jättekonstigt ju. Jag vet inte vad den håller på med, min dator. Den mår inte bra i alla fall, tror jag vi kan konstatera. Rinner upp. Ja. Ja, nej, den kanske vill bli ominstallerad eller så. Jag vet inte. Hota med det. Precis. Jag säger det nu så hoppas vi att det leder till att den liksom skärper sig. Ja, som Fabian säger, du måste veta för att casha in det. Exakt. Jag hittade faktiskt, jag satt på Steam och så hittade jag, vid något tillfälle så har jag lagt till ett spel på min wishlist som bara är att du ska hitta olika stolar och ha sex med dem. Jag hittade det och var så här, vad är det här för spel? Jag känner inte igen det här. Så varför ligger det här på min wishlist? Och så är det ett spel som går ut på att hitta och ha sex med stolar. Så att jag bara säger att det finns ju... Varför finns det ens? Ja, alltså varför inte är nog frågan vi ska ställa oss själva, tänker jag. För att Rule 34, tror jag. Men jag tänkte på Sex with Starling kanske har viss konkurrens. När man kan ha sex med stolar, bara säga. Ja, så jag kan ändå tänka mig att ett spel där man har sex med stolar är okej, så länge Stalin sätter det. Man kanske kan kombinera, vad heter den här? Det här kunde jag utan till förut. Är det pornofilia? Nej, jag kommer inte ihåg. Det finns ju någon sån här fetisch där du tänder på att bli behandlad som en möbel. Mm-hmm. Jag tror att det är pornofili. Men jag kan minnas fel. I alla fall, man kanske kan kombinera det, var min tanke. Men sex med stolen. Fantastisk crossover. Ikea-fili. Ja. Jag tänkte, slutar man inte behandla någon som en möbel om man har sex med dem? Nej, men jag tror inte det involveras. My head hurts. Yeah. Precis, för jag tror inte att den här kinken involverar inte sex. Det är mer någon form av BDSM-grej sådär. Att precis. liksom, du får kicken. Det är därför jag tänker att om du har sex med möbeln så förstör du liksom fetischgrejen. Alltså det finns väl sexmöbler i och för sig? Sexmöbler som man ska ha sex med? Nej, men sexgungor Du har ju inte sex med sexgungen. Nej, men jag tänker det finns väl säkert stolar med dildos på och sånt där. Det skulle förvåna mig om det inte existerar. Pornofilia? Var det jag sa eller sa jag något liknande? Hur som helst, precis. Mot mitt bättre omdöme tänker jag googla pornofilia. Jag kommer mest bara ihåg det här därför att på tiden när jag spelade World of Warcraft så kom vi på att det här fanns och tyckte att det var jätteroligt. Så jag kommer ihåg att vi någon natt när vi satt uppe så gjorde vi liksom någon så här level 1-karaktär som hette Fornifilia och sprang hela vägen till Orgrimmar för att dö där. Så att den kroppen skulle ligga kvar. Det var ett väldigt roligt skämt man kunde göra i World of Warcraft, var att om du gjorde en level 1-karaktär och så lyckades du få den till motsatta faktionens stad och så dog den där, då låg liksom kroppen kvar och var död om du inte loggade in igen. Då var liksom namntaggen för den kvar i stan tills nästa maintenance, antar jag, eller något sånt där. Så att vi gjorde en massa konstiga namn och dumpade dem där. Jag har fått ett fornifiliskt erbjudande och berätta mer. Jag vill veta mer. Alltså det kanske bara så här, var erbjudandet att någon ville vara möbel åt dig? Ja gud, det var jättearga på RFSU sexgungor, ja. För att de var så här, titta, det är en porrbild på omslaget. Alltså stöttar RFSU porrbranschen och hatar kvinnor. Just det.
För att det var sexuellt, eller vadå? Nej, men alltså, om jag minns rätt så var grejen att RFSU har liksom en webbshop som säljer sexleksaker och kondomer och sånt där ju. Och några av grejerna som såldes i den här webbshoppen hade liksom foton på omslaget, tror jag, som var porrstjärnor eller något. Och då sågs det som då att titta, RFSU stöttar porrbranschen och älskar porrbranschen och bidrar med pengar till porrbranschen kanske framförallt. Tror jag. Han ville att jag skulle sitta på hans ansikte och jobba på min laptop under x antal timmar. Det är fan... Ja, nej. Alltså, det känns ju som att det borde vara mer obekvämt för den andra parten. Men å andra sidan så verkar ju den andra parten i det här fallet få någon form av kick av det. Och jag skulle ju bara typ ha en obekväm stol. Så det känns inte så värt. Av att ha scrollat 4 sekunder på RFSUs sida så kan jag konstatera att de kallar kukringar pleasure rings. Är det verkligen pleasure att ha en sån? Jag tänker mig att det skulle göra ont. Alltså är inte tanken med dem liksom att de ska hålla kvar blodet så att du liksom, så att du blir precis, hårdare? Nej, så att du håller dig hård längre, right? Du måste ju få in blodet där först och sen så håller du upp den. Precis. Men det måste ju göra ont, right? Alltså så här, du sätter ju liksom ett gummiband på en blodådra så att det inte kan... Alltså jag har aldrig hört att det skulle göra ont så från någon som har använt dem. Jag antar att det blir lite... De ska väl inte sitta för hårt, tänker jag. Men du måste ju ändå strypa blodtillförseln liksom. Eller blodbortförsel. Ja... Alltså jag vet inte, det kanske blir som när handen har somnat liksom, att det pirrar lite grann. Ja. Det låter inte heller så att det är så mycket pleasure. Kan någon i chatten har ju testat det här och kan ge oss facit, känner jag. Någon i chatten har definitivt en kompis som har gjort det här. Ja, precis. Berätta om varje kompis har sagt. Och börjar alla svar med hej bullen. Jag är ledsen, Marisvans. Vi blev helt sidetracked här. Jag vet inte riktigt hur. Jo, vi pratade om sexfilmstalen som vanligt. Elisa, det där låter... Alltså, i och för sig, jag vet att jag har sett... Och jag vet inte om det här är liksom en grej som läkare håller på med i stort. Eller om det bara var några enstaka som hade gjort det. Men att man hade liksom en samling av saker som man har plockat ut i folks rumpor som läkare. Att man liksom har dem i ett skåp och sparar på dem. Jag har inte testat själv, för jag sett sitter de inte jättetajt. Nej, men precis. Jag har inte heller fått den uppfattningen. Ja. Alltså de är ju väldigt stretchiga. De är ju typ som ska man säga, kommer ni ihåg de här klibbiga händerna som man kunde kasta och som fastnade på saker? Tänk dig typ någonting som är gjort av det materialet, att det är som en liksom, så den är jättestretchig, precis som den här klibbiga handmaterialet, och så är de ofta typ lite klibbiga. Men jag förstår bara inte hur de stoppar blodbortförseln då. De måste ju liksom sitta något sånär tajt. Alltså jag tänker att även om de liksom alltså de behöver ju bara sitta tajt men inte jättehårt för att liksom hålla... Jag vet. Nej. Det är scrubs-avsnitt. Ja, men precis. Men jag vet att jag har också sett det här, att någon riktig läkare har pratat om det här, kanske i relation till scrubs-avsnittet. Men det kan ju vara så att de ljög också. Men då tänker jag att det vore roligare med en sån här klibbig hand. Att man kan ha roligare i sex med den istället. Att man bara liksom snärtar varandra med den här klibbiga handen som man kan kasta. Det skulle vara mitt bästa sextips idag. Okej, vad har vi gjort i Pentiment? Ska vi, nu tycker jag att vi har förhalat det här till en bra längd.
Ska vi försöka komma ihåg vad vi har gjort för någonting, Fabian? Håller du fortfarande på att googla folk som är Nu möbler? läser jag på RFSU om penisringar. Jaha, okej. Är det hur de funkar? Vissa tycker att det känns lite obehagligt, men vissa tycker att det förstärker känslan. Ja, men precis. Jag tror att det blir lite som alltså om du typ, om du knyter av liksom blodtillförseln till ett finger så blir det så här pirrigt liksom. Man ska dock inte ha ringen på längre än 20-30 minuter för att undvika eventuella vävnadsskador. Mm. Mhm. Nu kommer Mhm. jag att tänka på den där snubben som injicerade heroin i kuken på alla hjärtans dag. Och sen hade stånd så länge så att han var liksom tvungen att åka in till akuten och tömma den på blod liksom manuellt. Gör inte det. Illa nog att spruta in någonting i kuken, men sen typ tömma ut allt blod med sprutor. Ja, det känns inte som någonting. Dagens andra sextips från mig är: injicera inte heroin i kuken. Det är bara, jag är full av kunskap och kloka råd idag, känner jag. Vi skulle ju kunna säga det bredare och bara injicera inte heroin i största allmänhet. Ja, och injicera inte saker i kuken helst. Alltså, Ja. i alla fall inte. Om du ska göra det så se till att ett proffs gör det, kanske. Någon som... och in till akuten och bara hej, jag har den här nålen med valfritt ämne, kan inte skjuta in den i kuken på mig. Hej, jag tänkte överraska min åka partner. ut och åka Och jag har en spruta heroin här, skulle ni kunna köra in den i dasen på mig? Okej. Ska vi... Vi kommer aldrig att... Sorry, jag fastnade lite. Mira verkar ha haft ett rikt och varierat sexliv. Alltså jag har varit på internet väldigt mycket och jag är väldigt, som ni vet så är jag ju porrexpert. Så jag har en stor fascination för konstiga sexgrejer som folk sysslar med online. Jo, no, please no. Man ska ha det för sounding givetvis. Anyway, Pentiment. Så i det här spelet så i det här spelet så har vi det har precis blivit spännande, tror vi. Vi har oj, jag skulle slå på ljudet. Det så kallade ljudandet, ja, precis. Vi har sovit en natt och kommit och vår nya bästis är försvunnen. Vi inte alls för vår bästis. Han hatade oss. Nej. Och vi som hade smörat så jävla mycket också. Jag var jättebesviken. Men nu ska vi i alla fall gå upp till kyrkan. Eller, ja, inte kyrkan riktigt. Vad blir det? Klostret kanske, snarare. Oj. Lord Angry Birds, ja, precis. Just det. Det är en hare, vi kan se. Vi ska till skriptoriet. Vad heter den egentligen? Rachfagen? Ja, typ. Det låter lite troligt. Det var ju typ Angry Bird fast på tyska. Hej, falska fucking vänner är det värsta. Vad har hänt, vännen? Vad kommer på? Vad var jag sa? Genom dormitoriet eller genom cemetery? Jag tror att vi brukar gå via Old Bailey. Ja, det låter rimligt. Vad fan är Old Bailey? Ja, där, just det. Dormitory. Ja, absolut. Angry Bird, ja. Ja, jag trodde vi hade någonting speciellt, men icke. Vi brukar väl bara gå rakt höger här? Jag tror Nej, okej, du gick in någon annan ingång. Ja. När vi gick den här förra gången så gick vi typ hela vägen. Se om vi kan gå igenom dormitoriet. Oj, jag kanske kunde ha gått rakt till höger också. Ja, skit. Borde kunna... här kan jag gå till Old Bailey. Nice. Så. Lysande. Så. Just det, jag måste läsa också.
Oh, this is wonderful. The rest of the abbey is soaked and there's not a drop of rain in here. Good thing the abbot had Otto replace the roof to the scriptorium and library last month. Det är faktiskt en bra prioritering måste jag säga. Att sätta nytt tak på delarna där allt papper är med bläck på. Klokt. Okej, så Calefactory är ett communal warming room. Keeps the monks warm and the library dry. With the Calefactory next door, we can stay warm while everyone else is cold and wet. Instead of bragging about our good fortune, you should think upon your brothers and sisters and pray for their health and safety. Brother Adak, aren't you happy that the books are safe? Brother Guy's mirth at the misfortunes of our brethren has quenched the flame of joy in my heart. Huh, we have the grumpy old monk, but where's the nice one? Brother Piero? Haven't you seen him yet? I did, before Brother Guy arrived. Brother Piero left to speak to the abbot some time ago. What? Why is Matthew ringing the bell? Terse. It can't be terse already. I pray it stops soon. Such a cacophony is an assault on my frail ears. It's not stopping. I suppose this means we're being summoned to the chapter house. God, give me strength to endure the rain. It's 50 feet, old man. You'll live. God, give me the strength to endure this man. Just det, vi började flirta med honom istället. Han skulle vara vår nya bästa kompis. Just det. Ja, är det han? Var det inte Piero som var... Jag tror att det var Adak som vi blev bästis med. Jag kommer inte ihåg. Det var båda är gamla gubbar. It's still not stopping. What's going on? This can't all be because of the storm. I should see what's the matter. Okej. Pling plong. Tycker de att vi ska gå nu då? För att kolla det. Ingenstans tydligen. Så vi går väl bara lite planlöst antar jag. Vad tror vi? Kyrkan kanske? Ja. Oj. Oj. Startling screen. Ja, faktiskt. Han väldigt förföriskt. Ja, vi kan inte gå upp i tornet, antar jag. Det är lite konstigt. Borde den inte plinga där uppe i tornet? Dormitory? Vad sa de att de skulle läsa? Han sa ju det, att we're being summoned to någonting. Ja, just det. Oj. Jag har glömt vad han sa dock. Ja. Gå till Upper. Ja, vad sa han? Var vill vi gå? Jag tänkte att den skulle visa oss liksom var... Jaha, där. Chapter House. Så var det. Okej. Går vi dit? Kan jag göra det så här kanske? Ja. Hej. I think something terrible has happened, Master Andreas. Okay. Oj. Dun dun dun. What's happened? Eller remain silent. Vill vi fråga? Vi kanske... Va? Är det inte ganska uppenbart vad som har hänt? Vi väntar in och ser. Please, father, where is brother? Have him come quickly.
Be silent, brother. Brother Florian, if you please. Oj. Det är King. Vilka roliga armar han har. Rätt död. Jag tror inte att Florian kan göra så mycket. Nej, han ser jävligt död ut alltså. Ja, precis. Nej, killen som i alla fall skulle döda. I'm sorry, father. There's nothing to be done. He's dead. Ah! Sister Margaret, calm yourself. Sister Gertrude, please take Sister Margaret back to the garden. Yes, Mother Cecilia. God protect us. The Baron was a friend of the Prince Bishop of Freising. Prince Bishop? Säger vi dessutom. Ja. This abbey is odd in more than one way. Its existence offends some in the church. We are far enough from Rome and Maine that everyone forgets about us, but this could bring unwanted attention. Florian, how easily do you think you could dispose of his body? Det känns lite... Han hade ju liksom folk med sig. Hans fru visste ju att han var här och sånt. Hans fru skulle väl komma hit? Ja, plus att han precis. hade 2 vakter med sig. Ja, det känns lite svårt. Father Abbot, what are you saying? Why are you questioning me? Why are you wasting precious time? Do you want to see the soldiers of the Prince Bishop march up our steps and fling your brothers and sisters out of our home? Oj. Äktas. Silence, quiet. Calm yourselves, all of you. Father Abbot, Baron Angrybird's manservant is already preparing to leave. The Baron's wife should be here in a matter of hours. This is not the time for rash decisions. Yes, you're right, forgive me. But then, what will we do? We must send the Baron's man to the court of the Prince Bishop in Freising at once. Mother Cecilia, the Baron said the Prince Bishop's Archdeacon was in Innsbruck for the Imperial Diet. An assembly of the 3 colleges of the Imperial Estates of the Holy Roman Empire. Blah, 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 blah. Okay. Basically alla prinsar. Prinsmöte, typ. Even better, swift action will silence any whispers of impropriety on our part. Given the Baron's stature, the Archdeacon will undoubtedly come to investigate immediately. We must cooperate with him fully and pray for a speedy resolution. Yes, good. Thank you, Mother Cecilia. Brother Voitslav? Kanske? Ja, Voitslav. Please detain Brother Piero in the cellar until the Prince Bishop's man arrives. Va? Detain? What? Brother Piero? Why? That's absurd. Hatade inte vi Piero? Var inte han den dryga unga grabben? Jag hade för mig att Piero var gubben som vi gillade. Ja, var det? Ja, det kanske det var. I så fall så tycker jag att vi tycker att det är absurt. Ja, jag tror det i alla fall. Jag tror att Piero är han som står där vid kroppen. Ja, nej men det kanske är... Det är ju vår kompis. Jag tror fortfarande att vår kompis var den där gamla gubben. Som... Nej, det var definitivt gubben som står närmare. Nej, det var definitivt gubben som står vid kroppen. Du kommer ihåg hans luva? Att han hade sån rolig luva på sig. När vi stod och pratade med honom i pissoaren. Ja, precis. Men det är väl inte... Ja, okay. Det är han som står vid hans huvud där. This will be remembered. Aj. He was caught in
flagrante delicto, vilket betyder in blazing offense. Caught in the act i alla fall. Alla ser likadana ut. Det där är rasism. Alla är vithåriga skalliga gubbar, jag vet inte. Ja, medeltidsrasism. Covered in blood with a knife in his hand. Father, do you really believe that Brother Piero is capable of such a foul deed? Yes, capable enough when motivated by anger. Han känns inte som en superarg person. Nej, det är snarare Gernot som verkar superarg. Ja. Det är misstänkt att han försöker knuffa över det här på någon annan, tycker jag. I had no anger against the Baron, Father Abbot. I simply came across him like this. No anger, not even for insulting your work and forcing us to give it to Andreas? This is not a subject for debate. When the Prince Bishop's man arrives, we must not be empty-handed. Ja, så för det första, det översätts till riksdag tyckte jag var en väldigt bra översättning. Det är typ vad det var. Och kusingifte, kommentarerna att det är definitivt mycket kusingifte på den här tiden. Man måste hålla blodet rent. Riktigt. Mycket Habsburgare och hakor överallt i Europa. Mycket hakor. Tack för skogsanarkisten. Even if Piero wanted to kill the Baron, he's not physically capable of the act. He wasn't angry. Anyone who was in the scriptorium knows that. Even Guy knows that. Ska vi blanda in Guy? Guy är ett litet as. Det är Guy vi hatar. Ja, i och för sig. Men om vi kan få honom att intyga det så skulle det kunna hjälpa. Liksom. Det är en mer övertygande kommentar. Frågan är om vi tror att Guy kommer backstabba oss för att vinna brudnäsa ärkebiskopen. Ja, precis. Alltså båda de här känns ju... Båda de här... Det känns ju också liksom som att... Det känns ju verkligen som att han skulle ha svårt att döda den här betydligt yngre mannen. Ja, verkligen. Men det där tycker jag är en bättre kommentar om vi inte tror att Guy kommer backstabba oss. Ja, men jag håller nog med. Idag har jag haft kafé för vänsterkul, så massa ungar som inte säger fan vad fint. Man blir så glad av det. Så länge de inte är odrägliga muffar i alla fall. Ja, men vi testar den här. Be quiet, this is not your affair. It is my affair if you're going to make me part of Piero's supposed motive. Forgive me, Father Gernot. I just don't think that Brother Piero could have done this. Jag tycker första, jag hatar Abboten. Ja, precis. Frågan är om vi liksom gör honom en otjänst, om vi gör oss alltså att det är bättre att... Nej, jag håller med. Vi är alltså, han anklagar vår polare för mord. Ja, och säger att det är vårt fel. I am through debating this with you. My decision stands. Brother Voitslav will detain Brother Piero in the cellar until I say otherwise. Brother Florian, please escort Andreas out of the abbey. Det är det med, man blir arg på så kommer han att köra bort oss. Jag är okej med det. Andreas, do not show your face here again until tomorrow. Do you understand me? This is ridiculous, but yes, tycker jag. Ja. Annars har vi yes, eller säger ingenting. Nej, men det är klart att vi ska tycka att det här är ridiculous. Jag gillar att han går med mordvapnet också. Ja. Andreas, listen to me. I sympathize with you. I don't think Piero did this either. But this isn't the time to push the abbot. I'm sure the other brothers and sisters believe Piero's innocent as well, but the abbot is worried about the Prince Bishop's attention. If you have any recommendations, I'd love to hear them. I have to do something. I can't let Piero die for something he didn't do. Piero verkar ju ganska at peace med det där dock. Han är ju svingammal, jag känner att ja, rätt ska vara. Men
Men det betyder inte att Abbaton ska komma undan med mord och bara skylla det på stackars Pero. Lutar nog att undra faktiskt ändå. Ja, men vi är upprörda här. Vi har precis blivit svikna av vår... Nu har personen vi ville smöra för blivit mördad. Som vi har fått veta att han inte var vår vän egentligen. Och nu håller de på att jävlas med vår enda kvarvarande vän. Ja. Jag tycker vi kan vara är så lite jävla upprörda. dåliga på att välja kompisar. Ja, verkligen. I appreciate your passion, but if you pursue this indelicately, you could make matters worse. Take a few hours to calm your nerves and your mind. You need to think clearly. Go to the Druckers, eat a good meal and come back at... Vad var det här då? Nons. Nones. Ja. We won't have much time, but tap on my window with a small stone and I'll let you in. Let me in for what? To examine the body. Oh. Dun, dun, dun. Äntligen får vi spela CSI på medeltiden. I should follow Florian's advice and go to the Druckers. Okay. Just det, och de bodde ju typ längst ner. Ja. Det är väl de vi bor hos? Mm. Det är nice. Det är nice att hjärntvätta lite folk. Skogs. Oj, man kan titta på hela Europa om man vill. Mm. Hit ska vi. Nej, Andreas, vi ska inte ha sex med en död person. Eller? Vi är ju dock läkarutbildade, så vi kan ju faktiskt göra någon slags åtgärd. Det är fan sant. Mil, där. Okej, ja, vi ska... Inte vi skylder dem pengar. Ja, Vid något tillfälle så borde vi kanske lösa det. precis. Vi har ju en quest att ge dem... Det är en kanin där borta, vi kan döda den. Jag försökte titta på den, men jag fick inte klappa den eller någonting. Det var bara skit. Nej, men jag tror att vi... Innan du går härifrån, han bodde ju här. Kan vi undersöka hans hus? Vi var ju inne där innan vi stängde av förra gången, men det kan ju ha hänt någonting annat. Vi var inne här precis innan vi slutade sist. Nu är det någonting här. What's this? Nej, förlåt. A letter to the Baron from Friar Ferns? Baron Angry Birds. Trots eurer vederholten Rufforderungen und unterschwelligen drohungen. Vi kanske kan få... Den Inquisitoren in Innsbruck meine Lesegwohnheiten zu offenbaren werde ich bei eurem Besuch in... Alltså det är jättemycket konstigt. Det är inte ens tyskan som är problemet här. I fonten. Jag har en tysk kompis. Ska jag ringa in honom? Se om man kan läsa upp det. My God. Lawrence was blackmailing Farron to get him to perform some kind of occult ritual. Jag pluggade tyska i jättemånga år. Jag säger det är inte tyskan som är problemet, det är fonten. Jag pluggade aldrig tyska. Baron Angry Birds är Rothfågel. Han gillar Det är han som är död. Luther. Ja, och han är död nu. Och ockulta grejer tyckte han om också. Så det här är in character, så att säga. Okej, så Rothfågel försökte få Ferrens att göra någon ockult ritual. Det är ju ännu värre än Luther. Tänker jag. Och vi gillar ju ockulta ritualer. Ja, absolut. Men jag tänker utifrån deras perspektiv. Bitte beendet dieses Törige Streben sofort som Wohle unserer Geider Seelen. Okej. Titta, ockult. It's one thing to read books on magic, but few are foolish enough to attempt to actually practice what's written in them. Ja, då får vi säga det. Vi har ju sagt att vi ska ta de här när de kommer.
Some of the substances, tror jag, det var musspekaren i vägen igen. Men substances used in these rituals are dangerous, even lethal, and God forbid someone in the Inquisition finds out. Intressant. Vi kunde inte gå upp för trappan. Nej, det verkar inte vara mer. Ja, nej, alltså det är väldigt snälla, men alltså jag är jättedålig på att läsa dålig handstil, alltså jag är jättedålig på att tyda dåligt. Här. Ja, kan gå lite lätt. Jag kan knappt läsa min egen handstil, kan jag säga. Ja, vi kunde inte plocka yxan. Ska vi kolla på den där monumentet igen? Jag tänker mig att det kanske händer någonting någon dag. Nej. Snå. Ta allting, bara stjäl allting. Slå på det med piskan. Det här är ett dåligt adventure-spel, man kan inte sno saker. Nej, vi har inte lyckats sno någonting. Du. Vid Meadow så var det ju nere vid... nere vid... Där vägen tar slut. Andra vägen. Så var det ju någon slags låst grind. Om man ska hålla på med ockulta grejer så kanske man ska göra det där. Här menar du? I ruinerna? Där menar du? Okay. Japp. Nej, det är här inne det är såna här poppies som gör att vi kommer att se ett spöken. Precis som i Hob Sparrow. Ja, precis. Men jag tänkte att eftersom han var undersökte ritualer så kanske han skulle göra det där. Ja, fick vi klappa hunden. Vilken tur vi har. Ja, riktigt. Ja. Bästa spelet, 10 av 10. Glasfönster, fint ska det vara. Okej, vi ska neråt. Ja, det skulle jag ha tittat på, för det stod ju till och med druckers där. Hej Klaus. Good day, Andreas. Back from the Abbey already? It's only noon. Andreas, are you all right? No, something terrible has happened. I'm not sure, eller I'm doing fine, don't worry about it. Jag tror att springa och prata med folk om det kanske är en dum idé. Eller? Ja, vi på andra sidan känns vi ju ganska melodramatiska. Jag vet inte hur bra vi är på att hålla tyst. Ja, vi kanske bara ska säga I'm not sure. Vi kanske ska lägga oss i mitten då. Ja. Eller om du vill berätta vad som hände så är jag okej med det. Ja, nej. Vi ser vad som... Well, why don't you come inside and sit down for a minute? Appreciate a moment to rest, eller... Yes, this has been a difficult day. I could use a distraction. Den andra är ju väldigt mycket mer melodramatisk. Den här? Tycker du vi ska följa med honom in, eller? Det gör man väl på båda? Nej, jag tror att den översta är att han vill lägga sig och vila istället. För att sätta sig med honom. Ja, okej. Så vill vi ha sällskap av honom. Jag kommer inte ihåg vad Klaus är. Jag hinner glömma bort vilka alla är mellan gångerna här. Klaus tror inte att vi har interagerat med. Inte så mycket i alla fall. Ja, men vi följer med. I have just a thing then. I'd like your opinion on my latest project. Är det Klaus som är byggarkillen förresten? Nej, det är Otto. Just det. Good day, Andreas. Should I fix you a plate? If it's not too much trouble, I appreciate it. I'm always glad to eat your cooking, Marie. No, I'm sorry, I don't have much of an appetite right now. Tycker att vi är snälla mot Marie. Oh my. Klaus, you must invite Andreas over more often so I can hear someone compliment my food. Your cooking is lovely, darling.
Hello. Hello Bertolt, how are you? Ska vi nicka artigt? Fortsätter väl vara charmiga. Ja. Sleepy. Come back to my workshop. Men Guy är inte heller tyst när det är sant. I'm going to do a new run of till Eulenspiegel. Aha. He's also quite skilled at tricking people into smelling, touching or eating his excrement. Alltså så här gamla liksom, folksagor är så rimliga jämt. Vi så här, haha, vilken prankster. Hans grej är att han får folk att äta hans bajs. Okay. jag tror att det är Jokern som vi har som en av karaktärerna. Ja, det låter rimligt. Han har bildats lite så. There was a printing a few years ago in Strasbourg, but it was awful, almost bereft of illustrations. Ja, väldigt tysk humor. Skatthumor. What do you think of these new ones? Ja, men precis. You look wonderful, excellent work. The figures and composition are terrific, but the background is quite dense and busy. Vad tycker vi? Jag tycker inte att bakgrunden är för busy. Nej, jag tycker de är bra. Vi säger så. Vi säger att de är bra. Jag håller med dig. Thank you. I'll be sure to let Mary know. Marie, kanske. Are these her woodcuts? They are. The drawings were mine, but she did the block cuts. I've got enough talent to draw the designs, but only she can do the woodcuts and the type. En kvinna som har gjort dem. Nu blommar löken. Bless us, O Lord, and these your gifts, which we are about to receive from your bounty. Through Christ our Lord. Amen. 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 I'm hungry. Amen. Eller amen. Jag vet inte vad här är. Vi skrattar åt barnet, tror jag, som sa att den var hungrig. Andreas, what were the bells for at the Abbey? They were sounding for a long time. The visiting nobleman Laurent Angry Birds was found murdered in the chapter house. Ja, vi fick inte välja att hålla tyst om det. God in heaven, he just rode by here yesterday. Yes, and it gets worse. One of the elderly brothers I work with in the scriptatorium, Piero, was accused of the crime. That's awful. A murder in Kiersau. How could a monk do such a thing? I'm sorry, Andreas. The Baron seemed like an interesting man, and I know he's been a patron of the Abbey for years. How did he die? Could it have been an accident? Welcome to the internet. And does the abbot really your believe gateway to that Brother adventure. Piero killed him? You've always spoken of him in the kindest terms. Har vi det? Nej, Brother Piero, ja, det har vi förmodligen gjort. Jag tänkte att det var abboten man pratade om, men Piero har säkert sagt snälla saker. It seemed like Lawrence had been stabbed, but I don't know. There was a lot of blood around him. Och what's his face med ögonlappen bara på en kniv. Ja. Helt blodig. Men there was a lot of blood, but I'd rather not speculate about what happened. I'd rather spare you the details, but it's hard to believe what happened to him was natural. Vi kanske inte behöver gå in på detaljerna över middagen, det känns lite... Men ska vi vara så pass mittenvaga eller understa vaga? Jag tänker att... ja, det är en bra poäng. Alltså, fast jag tänker den understa. Alltså, vi har ju ingen anledning att tro att det här skulle vara en olycka, liksom. Nej, precis. Det är väl... Nu har vi redan spilt bönorna. Men... Och då kan vi lika gärna vara lite finkänsliga och säga att vi kanske inte ska prata om blod vid matbordet. Så. Ja, han har redan skvallrat. But no, I can't believe Piero did it. I can't imagine him harming anyone. Oh, don't hold back on my account. I've had children and even helped Agnes
deliver a few. I'm not squeamish. Yes, blood! But if it wasn't Brother Piero, who do you think could have done it? I did see Lucky Steinauer get into shouting argument with Lawrence yesterday, just before I walked by your place. Just det var han, ja. Han med fågelbajset på sig. Ja, det är många som har fågelbajs. Lucky, why would he have cause to shout at a nobleman? Oj, nu får vi välja att äta. Äggpasta, korv, bröd, äggpasta. There's probably something else going on that you wouldn't know about, dear. What do you mean by that? I'm not one to trade gossip, but if you really want to know, talk to some of the other women in town. Or Mother Cecilia up at the Abbey. Could it have something to do with the nuns? Why? Jag tänkte vi... But would Lucky argue with Lawrence about nuns? Han raggat på nunnorna. Ja, men det är väl inte orimligt. Han var väl en kåtbock, va? Ja, alltså i och för sig, det är väl bara en person som inte gillade honom som sa det. Det var ju bara han kommunistgrabben som sa det. Och det kan ju ha varit därför att han hade raggat på hans flickvän eventuellt. Oh, there's no need for that. Lucky is a forthright man, I'm sure. If you ask him, he'll tell you what the argument was about. That's good advice. There's something else, though. When Lawrence and I were talking through the walking through the meadows, sorry, the widow Kemperin came out of the woods and... Yes? Well, she cursed him. I'm not surprised. Ottilia's late husband, Rannig, ran afoul of Lawrence on his last visit to Tassing. I don't remember the details, but Rannig died just last year, and Ottilia hasn't been the same since. Orb. Korv. She was always an old bitch, even before she was old. Harsh, Klaus. Klaus, that's enough. She's had to deal with a job's lot in life. Now she lives all alone at the edge of the woods. There are some rumors she's going to lose her property soon. I do pity her, even if she's a bitter woman. There should be some exception in the law for her to inherit. That seems like it would be more, yes. That seems like it would be more just yes, eller shrug. Jag tycker att det låter rimligt. Låt kvinnor ärva saker. Ja, för all. It wasn't always this way. I think my great-grandmother inherited this land way back when. Well, if men changed it, they can change it back. You're right as always, my dear. Enough about Ottilia. Is there anyone else you think may have done it? I don't know if he has any ill intent, but prior... jag har glömt hur man uttalar det där. Ferens tror jag vi kom fram till. Ferens has been acting strangely since the day Lawrence arrived. Perhaps an academic disagreement. I know they're both avid readers, both of classics and new works. On his last visit, the Baron bought a book on astronomy from me. I know the prior has some similar interests. But would a prior kill someone over a simple disagreement? It's not that outlandish. When I was in university, I saw men throw punches over small academic concerns. What is an opinion for some is a testament of faith for others, worth killing for. That may be so, but I've never seen that sort of anger in Prior Ferens, not even when Gernot was made abbot instead of him. Afterward he seemed bitter, but never violent. That just doesn't seem to be part of his character.
So, Lucky, the old widow, and the Abbey Prior. Anyone else? There was something strange when we approached the abbey together. Mother Cecilia was outside with some of the sisters. Mother Cecilia scowled and took the nuns inside without saying a word. Det talar ju också för att det är någonting med nunnorna. It sounds like they have a history at least. I do not know Mother Cecilia personally, but I have never heard anyone speak badly of her. If she had cause to dislike the Baron, I must believe she had good reason. Well, Andreas, it sounds like there's a lot to look into. Thank you for talking to me. I was feeling overwhelmed. Eller thank you for your care. It's helped me understand how I can help you. Undre. Ja. You're always welcome here, Andreas, anytime. Yeah. You're especially welcome with this one. Det var nya. Nu har vi en ny kompis. Det här barnet. Och Marie. Ja, just det. God be with you, Andreas. Thank you, God be with you. Thank you. Be good until I come back, Berholt. Vi måste prata med Jag vår tycker nya att vi kompis. ska- Ja. Ja. Hoppas att inte han blir mördad eller mordanklagad nu. Vi har inte så bra track record. I'll try. Okej, så nu skulle vi gå tillbaka och knacka på hos... Ja, med en sten på ett fönster, va? I have several leads to follow, but where should I start? Har vi? I could talk to Lucky. He's probably working in front of his house. The widow Kemprin lives south of here, near Franz Bauer. Prayer Ferns is usually at the scriptatorium, but I won't be able to talk to him until tomorrow. Ja, precis. Han sa åt oss att dra åt helvete. Still, nothing would prevent me from talking to Mother Cecilia in the convent. But if I don't attend Brother Florian's examination of the body at the abbey, he'll have to do it without me. Ja, Jag tycker prio på det, va? Ja, jag tycker Allting nog annat det. kan vänta. Ja, det känns så. Alltså hon är midwife. Bra att veta. Ja, just det. Nej, hon var väl inte Nej, sorry. det. Det där är drucker. Ja, Precis. Däremot så hade hon ju hjälpt. Midwifen heter Agnes, tror jag. Om jag minns rätt. Ja, vi går upp till... Så väg som vi kom. Klippa ihop lite. Var du en arg fågel? Var hon arg fågel? Precis. Det är verkligen sjukt av mig att skriva en hel text om att livets ordtöntar inte är förföljda i dagens samhälle. När man bara kan bli mördad. Bara. Fast i och för sig... Den Han här... blev ju mördad av fyrkantiga... Han var väl inte en fyrkantig... Nej, han var ju lutheran. Så att, oj. Och gillade ockulta grejer. Snowdrops, okej. Jag uppskattar att vi får titta på lite olika blommor. Nu ska vi se, var skulle vi... Här. Vi skulle knacka på fönstret, Ja. right? Okej, jag gjorde det automatiskt. Nej, jag klickade på fönstret. Så. Ja. Andreas, this way. There you are. I'm glad the storm didn't delay you. Now, even though I gave instructions that I was not to be disturbed, we must work quickly. Seeing a corpse up close can be unsettling for some. I hope you're up to it. Ja, titta! I studied medicine for a while in university. We saw dead bodies. I'll be fine. Eller I've paged through the Fasciculus Medicinae Ja, and seen its wound illustration, quite graphic. Den översta. ja, det känns ju mest relevant här. Seeing a dead body is different from examining one directly. Now then, you should probably take notes as we go. They might be useful later. Of course.
naken. Han har ingen penis. Nej. Det tycker jag att vi borde anteckna först. Som nej, vi kom kanske aldrig så långt i Disco Elysium. Man kan inspektera hans könsdel. Den döda kroppens könsdel. I will begin by inspecting his anterior, starting with the face and head. No visible wounds. No blemishes. Teeth in good condition. Nothing unusual. Neck, shoulders and chest are ordinary. I need to clean some blood away to examine the torso. Yes, there is a puncture. Vi måste klippa snoppen av alla unga killar. För allting annat det är ja, det är någon som har klippt snoppen av någon. Beast. It's fairly shallow, though I estimate it penetrated only about an inch. It's fairly shallow, though. I estimate it penetrated only about an inch, and it likely came from his own hand. Wait, he inflicted it on himself? How can you tell? But that doesn't sound deep enough to have killed him. Eller a Nürnberg inch or an Innsbruck inch? Ja, hur kan du säga det? Det där ser inte ut som att det nödvändigtvis... Vi säger att fråga hur han vet att han har gjort det på sig själv. Ja. From the angle and the depth of the strike, it is as though he were holding it in his right hand as he fell on his side. You must know that I was not always a monk. I was a mercenary for 10 long years in Poland. My familiarity with wounds comes from my time on the battlefield. I am no true surgeon, but I am the closest Kirsau has. If the wound was that shallow, it doesn't sound like it could have been fatal. It wasn't. It's likely incidental, received while falling on his own knife. Knivdragen är intressant. He must have some other wound that issued forth all the blood we found him in. Then surely this must mean that Brother Piero is innocent. Who do you think killed him? Jag vet inte varför vi har inte fått något bevis på att han skulle Jo, fast om man har dragit sin kniv och är i en defensiv position. Alltså så här, enda sättet Piero hade kunnat döda honom på är ju typ om han kommer upp på någon bakifrån och hugger honom i ryggen eller någonting. Men nu föll han ju på sin egen kniv, så han var i stridsposition. Ja, ska vi säga det då? Ska vi fortsätta försvara? Jag tycker det. Okay. Ja. Det här är narrativet vi pushar. Precis. It means it's incredibly unlikely that Brother Piero stabbed the Baron, but it doesn't explain what actually killed the man. Han kanske huggen i ryggen. Brother Piero never should have picked up that knife. I'm sure the appearance of guilt never even crossed his mind. Now then, let's move on. Vilken necromancy? Nej, jag tror inte att vi har det för. Well, there is a sore on his sex, probably from the French disease. Han har syphilis. Yeah. Nice. I doubt it had anything to do with this murder. The deceased French soldier received in the brothels of Naples. Yes. How do you know of it? Custody in university. Ah, yes. It's spread rapidly, even north of the Alps. The treatment is dire as it involves heavy mercury consumptions. Såklart. Som man gör. Ja, självklart. Anyway, it seems the Baron was not the most faithful husband, not uncommon among the nobility. I would expect a monk to be more shocked by this. Nej, vi säger ingenting. Nej, han har ju sagt att han var mercenary innan han började vara. Jag vet inte, han har nog sett. Ja, men exakt. Toadie förstår mig. Moving down. Ska vi fuck. Other than a few blisters on his feet from what I assume are new shoes, there's nothing wrong with his legs. Andres, can you help me turn him over? Of course.
Eller grunt an affirmation and stoically. Jag tänker att vi kan vara stoiska. Det känns manliga. Ja, okej. Vi ska väl vara hjälpsamma med han är ändå liksom riskerar allt för att släppa in oss här. Ja, nej, men det här, alltså, det var ju inte otrevligt, tänker jag. Jag tänker att det bara var... Vi är bara stoiska och manliga. There's a slight irregularity in his spine, possibly from an old injury. I don't think it has anything to do with how he died, though. What could have happened? I have no idea. Whatever the reason, it didn't contribute to his death. Here it is. A rather dramatic head wound. Bakifrån ser det ut som. The dark hair and the blood make it difficult to see, but it's quite bad. In my experience, I've never seen someone walk away from a head wound of this severity. Say nothing. How many head wounds have you seen? Eller den mycket faktiskt kommer ta. I imagine the would have to be quite great to crack the skull. Quite right. Precis, ingen irritidni. I see your medical training was not forgotten. I lack the benefit of university study, but the battlefields of Poland and Lithuania did provide an education of sorts. I wish I had finished my degree. I could have been be of more use to you. Han var amerikan, invandrare. Usch. Därför vi dödade honom. There's no need to despair. Many hands would make more work in this instance. The wound looks like it was caused by a single powerful blow from a blunt object, probably no more than 4 or 5 inches across. Say nothing. How can you tell? Blunt object probably. Är det inte uppenbart hur han kan avgöra det? Men vi kan ju fråga bäst bara för lite extra dialog. Bara för... The skull is cracked in a single spot and there's a clear impression in the skin around it. It would take extraordinary precision to hit the same spot twice unless the baron were already dead. It's likely he didn't die immediately. How long he could have survived for? I've seen similar injuries in battle. The victims don't last more than a few minutes, but it's an agonizing death. Even so, he couldn't have wandered far from where the blow was first struck. So he may not have been attacked in the chapter house? He was either attacked in the chapter house or someplace in the immediate area. Could he have been attacked outside of the abbey? The cloister? What about the big garden? Is the church a possibility? Jag kommer faktiskt inte ihåg i huvudet vad som ligger angränsande. Chapter houset. Men gardenen gör väl det? Gör den inte? Ja, jag tror att man kan stänga av fonterna, men det är inte lika roligt. Det är lite kul att de har individuella fonter och att de, lite beroende på typ hur lärda de är som får de olika font. Du får lite olika röster liksom. Och jag vet inte om du tänkte på det, men fattiga människorna som vi åt middag hos, de hade liksom dåligt tryck på sin, så att det var så som att det var dåligt, precis, det var dåligt med bläck i pennan typ. Ja, men vi börjar med garden då. It's possible, but an incredible risk. The abbot's house looks out directly on the garden. Anyway, whatever killed the baron was a blunt instrument of considerable heft. The part that impacted him was likely a little smaller than a fist. I'd say 2 to 2.5 inches around. Perhaps a pig mallet, or a joining hammer, or even a round stone 4 to 5 inches across, held in the hand. That's specific. Misstänkt. Estimating size, distance and number have always come easily to me. Ja,
skryta lite. Det tror jag. Jag tänkte mest att han var misstänksam mot oss. Ja, precis, vi måste förklara oss här. Hopefully your talents will help you find the murder weapon in short order. Whoever did this must have caught the Baron unaware. Save the small knife wound, he has no other injuries. I suppose that he was struck, drew his knife to defend himself and fell on it before brother Piero discovered him. Ja, i och för sig, det skulle kunna vara så. Då kan ju Piero vara misstänkt fortfarande. Fast om man har slagits väldigt hårt så känns det inte troligt. Jag har svårt att se Piero ens nå upp till hans huvud. Ja, men någon skulle ha kunnat, vet du vad man skulle kunna göra? Man skulle kunna släppa någonting. Man kan släppa en kyrkklocka i huvudet på honom eller någonting. Från en hög höjd. Teoretiskt sett, men jag har svårt att Piero ska sträcka sig så högt och dessutom få tillräckligt mycket. Jag tänker att han gör det från tornet. Ja, jo, precis. Men släppa någonting på honom, absolut. Men det var lite liksom på baksidan av huvudet, right? Det var liksom Ja, jo. Han skulle behöva böja sig framåt. Ja, nej, det var inte riktigt. Ja, precis. Det var om han var framåtböjd. So I believe we've discovered 2 important things. Hero didn't stab the Baron, and even if he had, that isn't what killed him. The Baron was killed by a blow to the head from a heavy blunt object. Ja, båda de här. Båda de är sanna. Vill vi gå mer logisk eller vill vi gå mer Piero Stan? Alltså han sa att vi hade kommit på 2 saker. Det här är ju 2 saker. Okay, tänker jag. Vi kan väl börja med faktabaserade då. Ja. Eller jag vet inte om... Ja. Det kanske är viktigt att påpeka att han inte dog av ett knivhugg ändå. Sure. Nej, men kör Piero. Indeed, though it may take more to convince the Archdeacon of Brother Piero's innocence. We also know that the Baron was killed by a blow to the head from a heavy blunt force object. Now you just need to find what caused the blow and learn who struck it. Oh, there's another item of interest. I found it in the Baron's jacket, but didn't want to open it without you. Oj. A note of some kind. I am a character. Nej, det var han som sa det. Så jag trodde att det var en bok. Ja. Det kanske bara för att han läser innan jag läser, antar jag. As I am a caretaker of men, you are a caretaker of parchment. I leave it to your capable hands. Ja, okej, han säger det till oss för att vi är en boknörd. Annars hade vi inte fått det här. Nu fattar jag. Det var därför ikonen var där. Das Mädchen. Das Stag und die Unschuldige mit ihr. Marotine. Ja, den där ser jag. What does it say? The girl who died and the innocent with her. Martins chapter. Matens var en... Precis, två på morgonen. Hon sa ju det. Hon, den här som var inlåst, den här som hade massa visioner, skrek om Matens. Okay. Det är någonting med nattbönen. Hon skrek om det, tror jag. The girl? What girl? And what innocent? One of the nuns? Someone from the village? Your guess is as good as mine. Nunnorna känns väl troligast att gissa på, tänker jag. Det känns som att det är mycket drama runt nunnorna. Vi provar It's been years since any of the nuns have died. Perhaps Mother Cecilia would remember. Can you tell who wrote it? Oj, fick vi 2. Oj, vi har massa. Someone with an extremely refined hand. This was done without any guides. Eller there's not an Italian. I can tell you that. Italian scribe use humanist script. This is a highly refined Gothic hand. Det hjälper ju inte lika mycket att veta att den inte är italienare, tänker jag. Nej. Vi har inte träffat på några italienare. Typ. Någon med en säker hand, så det är säkert någon som skriver mycket frihand. Ja, det känns, vi tar den då. As good as Edok or
G are... I don't think they could replicate it. Då kan vi utesluta dem också. Det är bra. Mhm. Om det här har med mordet att göra. Laffen i alla fall kanske. Ja, precis. What? Really? If not them, who? I intend to find out, eller shrug. Vi är på Vi är fallet, on the i alla fall. case. Ja. I wish you good luck finding the answer. Now, I'm sorry to rush you, but I must ask you to leave. Every minute you stay here is additional... Were you expecting someone, eller say nothing? Vi är tysta. Brother Florian, could you open up? It's Werner Stoltz, the physician from Tassing. Yes, I'm in the middle of something. Could you return after supper? I'm afraid it can't wait. Father Gernot asked me to examine the Baron's body. All right, just give me a moment. Andreas, I need you to hide yourself. Of course. Why? From further? I don't care if he knows I'm in there. Det är lite Of olika course. storlek på dem för att vi är tysta med de här översta, gissar jag. Och här pratar vi i normal Det samtal. är också kursiv. Ja, men of course. Såklart vi ska gömma oss. Det är klart. Oj, Ja, vilken... inte världens bästa gömställe, men okej. Ja, det här gjorde du bra, Andreas. Dr. Stoltz. Sorry to keep you waiting. Vilken stilig. Short king. Now, what did you need? The abbot wanted me to examine the Baron's body before his wife arrives. It seems unnecessary at this point, as I've just completed my own examination. Well, then, what's the harm in letting me take a look? Dr. Stoltz, with all respect, I've finished. The cause of death is clear. If you had arrived an hour ago, I would have had no problem with your assistance. Assistance? I'm a university-trained physician. I can examine a corpse on my own without the help of a battlefield sawbones. Oj, det är bra när de är arga och det bara blir färgstänk runt. Jag tänker mig att det är för att de bokstavligt talat liksom spottar när de pratar. Step out to confront Werner eller remain hidden. Jag tycker att vi håller oss gömda. Ja, Alltså om han börjar undersöka så kommer han ju se oss där också. det är ett jättedåligt gömställe verkligen. Regardless of your opinions regarding my abilities, the examination is finished. If you insist on inspecting the body anyway, I must insist that the abbot tells me himself. What? Making me bring the abbot here is a waste of time. Oj, så råkade So it's stöta emot. performing the performing the inspection. Råkade stöta till mellanslag med armbågen, det var tydligen. Idiotic! I'll return with Father Gernot presently. Jag tycker om folk som använder ordet presently. Ja, bitchigt. That was close. Now, quickly, leave through the cloister before they return. Of course, thank you, brother Florian. Think nothing of it. I'll see you tomorrow. Until then. Det är även. I should someone to eat with. Okej. Vilka har vi som vi vill... I can't get that note out of my head. The girl who died and the innocent with her. What could it mean? And who wrote it? Nu är det för mycket exposition här. Vilka vill vi snacka med? Vi vill väl snacka med massa munkar. Det kan vi inte göra. Men hon är ju nunna. Right? Hon är ju head nun. Vi kan inte riktigt äta med henne, right? Ja, okej, du tänker så att vi ska slå två flugor i en smäll. Men vad här, vi kan gå till gästhuset och äta tydligen. Frun möjligtvis, kanske? Ja, eller hans servant. Eller så kan vi gå till Kemperin eller till midwifen, tror jag. Så Kemperin ville vi ju prata med också. Här är midwifen, bakeryt, Zimmerman. Vi
Jag tänker att vi Kan vi kan... gå till hon i skogen? Ja, men det är ju Kemperin. Mm. Här. Ska vi gå och prata med henne? Ja, kanske. Alltså, jag tänkte att vi skulle prata med hans servant för att se om han visste någonting mer om... Ja, men det kan vi göra. Men du kanske har rätt. Alltså, han kanske inte vet så mycket. Vi pratade ju med honom förut och han verkade ju bara tro att hans master var liksom ute och promenerade på heden. Det var ju lite konstigt att han var ute och promenerade i stormregnet. Ja, precis. Ja, men han skulle väl säkert göra något själv. Härligt. Ja. Han var ju bevisligen inte ute och promenerade heller. Han var ju inne i kyrkan. Mm. Ett stort hagel, det är fan en bra teori. Ja, men vi går till henne då, till Kemperin. Ja, mest bara för att vi fick hint som att vi borde prata med henne. Det var ju en av sakerna vi borde undersöka liksom. Precis. Jag är ju väldigt nyfiken på Cecilia, men jag antar att vi inte kan äta middag med henne som du säger. Så att vi går väl... Ja, du kan ju prova att gå in i konventen. Det skadar väl inte. Men... Var det till vänster här? Mhm. Kolla i shrinet också. I värsta fall så kanske hon står där och ber. Margaret, Lisbeth, Gertrude, Sophie, Matilda. Jag tycker att vi grillar de här nötterna när vi ändå är igång. Mm. Var det inte det Marie sa att vi borde fråga någon annan? Jo, precis. Vi börjar med Gertrude då. Ja, Gertrude säger trevligt. Ja, God bless you, måste man gilla. Kommer de bara säga det? Oj. Den här kan Margaret kan vi prata med. Master Mailer? Yes, it's me, sister. Do you think Brother Piero really murdered the Baron? No, of course not. Eller, do you? Men vi har ju stött vår Pieros stan. Oh, then why did Father Abbot have him put in the cellar? I don't know the answer to that, Sister Margaret. I'm sorry. Father Abbot is afraid of what will happen if we can't figure out who the killer really is. Ja. Do you think the devil could appear here at Kirsau? Yes, I suppose. Why? No, I don't think people see the devil where they... No, I think people see the devil where they want to see him. Hur kristna ska vi låtsas vara? Nej, vi tar den nedersta tänker jag. Ja, vi ska gå i hur vi har varit förut. I didn't see the devil, but I think I smelled his odor. Last night, I woke before Matins, and I smelled something in our dormitory. It was strange. Moss and sulfur mixed with frankincense and roses. Det kan ju vara hans konstiga ritual. Säkert. Det var sulfur och rökelse och grejer. Ja. It moved through the room. I wanted to scream, but I was too frightened, and then it was gone. I'm ashamed that I didn't cry out, but I didn't know what to do. I don't know what I would have done any better, sister. Did any of the other sisters smell it? Om hon var den enda som vaknade och inte skrek ut så kommer ju inte hon veta. Nej. Om inte någon har sagt något. Väl mer än det. Ja. Vi är trevliga mot kvinnor. That's a small comfort, but thank you. Thank you, Sister Margaret. God bless you, Master Mailer. Kan vi prata med Sophie? Nej. Matilda? Sister Matilda, how are you doing? Mother Cecilia doesn't like us talking to men unless it's necessary to perform our work. Forgive me. Sorry to bother you. Thank you, Master Mailer. Ja, jag försöker prata med alla.
wanna smelt it delted. Ja. Då tycker jag, för de sover i konvent där, right? Ja, Welcome to the Förutsätter jag, internet, så då borde vi your kolla om de gateway finns to någon adventure. ritual här. okej. Gertrude is wise to have some in the garden. Gå in här då. Oh, mat. Nej, ingen här. Men vad sover de någonstans? Är det rakt fram här? Comment. En gullig liten trädgård. Ja, just det där har vi sett förut. Simpfoil. Och en katt! Katt! Yes! Okej, det är en väl... Yeah, the sisters certainly keep the garden well tended. Klappa katten. 10 av 10 bästa spelet någonsin. Oj! The Gertrude dries and stores all of her herbs here. Var det inte hon som luktade sulfur och grejer, Gertrude? Så att det är hon som är... Nej, Gertrude är ju... Nej. Var det inte Gertrude hon vi snackade med? Nej, det är tjockisen. Nej, det var hon tjockisen. Ja, precis. Provar att gå in här och se om vi kan hitta... A painting of Hildegard of Bingen, Mother Cecilia's favorite. The doors into the covenant are locked to outsider, men at least. Vi får inte gå in i nunneriet. Det är ju i och för sig inget. No. Okej. Ja, nej. Men det borde ju ha varit här någonstans. För om jag förstod det rätt så var det här på en kulle, right? Vadå? Kolla på vänster. Nej, jag Alltså, kan inte det. hela grejen är väl på en kulle. Så jag tänkte om hon kände en stark lukt. Jaha, nej men de bor ju här inne. De bor ju inne i konventet. Precis, men om de har gjort någon ohelig ritual så borde ju det ha hänt här. Eftersom Ja, du menar så. det här är ju uppe på en kulle. Så att det är inte som att... Oj. Nu frös Discord en sekund. Jag vet inte vad den gjorde, men... Vad sa du för någonting? Jo, men eftersom det här är ju uppe på en kulle så lär det inte... Alltså, du känner ju lukt sprider sig inte upp på en kulle liksom. Lika mycket. Så det borde ha hänt här någonstans. Tänker jag. Nej, inte nödvändigtvis. Kan jag kolla? Kan ju vara i shrinet. Det skulle ju kunna vara att de gjorde... Det skulle kunna vara inne i shrinet de gjorde ritualen. För där är ju den här handen liksom. Men. Jag tänker att om man ska göra någon sorts konstig och kultritual så tänker jag att då vill man ju göra det vid den här heliga reliken ändå. Såklart. Och det skulle ju kunna förklara varför de känner lukten av den. Men då antar jag, vad var det den här, hon som var inlåst? Var var hon någonstans? Ja, vi får väl inte gå in där så att... Hon var inte inne i konventet, så vi har aldrig fått gå in i konventet. Nej. Precis, det var ju inne i skriptatoriumet. Ja. Det var ju 2 stycken dessutom. Märklig kulla på. Ja, men vi försöker gå till hon tanthäxan. Det är väl höger här, va? Ja, vänster. Ja, okej, sorry. Jag tänkte att vi var... Ja, det var rakt ner egentligen. Men... Just det, där så. Oj, vad det här var nyss? Ja. Ja. Men jag tyckte inte att det gick. Ja, okej. Hur fan kom jag dit då?
Du ska ännu längre söderut då? Alltså det ser ut som att... Ja, men det var ju det jag försökte göra. Jag försökte gå till Forest, inte till Meadow. Men det där var väl Forest? Det här är ju Forest. ja, precis. Men jag måste ju gå här. Du ser. Ja, precis. Men du måste säkert gå in i... Alltså, ja, det måste finnas någon mer väg. För nu... Du ser crossroaden åt det hållet. Ja. Jag måste gå den här vägen. I min... Men det var bara... Jag tyckte bara att den här ser ut som att den går söderut. Men... Prova att gå den här. Där har vi. Den ska gå till henne. Här är Frans. Hey, Mailer, you seen my son? I saw him running from the Abbey this morning, actually. Lie, not today. Has something happened to Martin? Martin är hans liksom, själsaker och han som är... Det är han, va? Vi har väl ingen anledning att ljuga för honom. Nej. Han var otrevlig mot oss. That fucking rat! That layabouts was asleep when I went and told his mother he was sick. He say anything to you, like where he was going? He told me to eat shit, actually. Ja, fortsätter väl vara ärliga här. Ja. Han hatar oss redan. Så. Ja. God damn it, how many times I've told him... Must be his mother's influence. He sure as shit didn't learn that behavior from me. If you see him again, will you tell Kat? She's driving me crazy about it. I'll let Kat know if I run into him. What's got her worried? Fråga varför hon... Ja. There ain't a thing in this world that doesn't worry my wife. Martin's no exception. The boy's always running off. Always comes home, too. Doesn't stop her getting hysterical about it. Kvinnfolk. Han snodde ju någonting av argfågeln. I'll let Kat know if I run into him. He's her son. Stands to reason she'd be concerned if he disappeared. Alltså jag vet inte om jag skulle vara så oroad om han var min son när han försvann. Han verkar ganska jobbig. Nej. Good. Until later, Mailer. Until later. Until then. Det är en sån här rolig gris också. Var är hon? Var bor hon? Änkan då? Är hon i det här nedre huset kanske? Just det var de här träsnittsgrejerna. Där är Ottilia. You want something? Jo, Okej. Kan tydligen inte vill den se. inte? Kan... This must be Rannings game. Det är hennes döda mans käpp. It's strong, sturdy, and here's the head has broken off. Är han ihjälslagen är han Frans ihjälslagen med käppen? The break looks recent. Could Attila have used this key to kill Laura? Attila, your husband's cane is broken. Do you remember what happened? How should I know? Everything in here is broken and falling apart. The head broke off at some point. I don't remember how. All right. Right? Eller minsann. Det låter skrämt. Right. Ja, vi kunde inte prata med henne. What? Vi kan ju se... Nej. Ja, men precis. Här säger ju faktiskt att vi kan prata med Lady Salomea i gästhuset. Vi gör det då. Ja, jag tänker det. Vi ska kolla vad det var för quest bara. Gertners, just det. De vill ha early payments. Men det har vi, ja. De vill ha förskott på vår hyra. Sen har vi
Archdeacons. Widow's Curse. Ja, vi hittade käppen. I should see if I can learn how it broke. Occult Hands. Preferences make me strangely since the Baron arrived. I should talk to him to find out this business. No. Misstänker vi är för att han blev... Det var väl han som blev blackmailad? Ja, precis. Han blev blackmailad. Han försökte ju, baronen försökte få honom att göra ockulta ritualer i alla fall. Ja, det var någonting med blackmail också. Mother Cecilia reacted poorly to the Baron's appearance at the Abbey. Could she have something to do with his mother? She's usually in the prioress's house in the convent. Precis, vi var ju där, men han var inte där. Eller hon var inte där då. I should talk with Lucky to find out what he was arguing about with the Baron. He's usually working north of the town commons. Vi skulle kunna gå och prata med honom också. Nu ska vi... Prata med änkan. Vad är det vi gjorde precis? Ja, men jag tänkte... Ja, du tänker den nya änkan. Ja, precis. Jag funderar på om vi skulle gå förbi Frans på vägen, men jag kommer inte ihåg. Han är här uppe någonstans, va? Ja, verkligen. Ja, vi börjar med att gå upp till Abbyn igen. Går den här vägen kanske? Nej, det kan vi inte. Där är det Frans hus. Var är det? Frans. Ja, det är ju han. Kunde jag inte... Men det var inte han som stod här? Det var Frans, inte Frank. Ja, Frank. Okej. Ja, nej, men vi försöker väl klappa hunden lite. Jag ser någon stackars hunden som är ute i stormen. Han verkar ganska glad dock. Ja, verkligen. Jag kan klara sig bra. Tänk om man dog och bruten nacke för att käppa gick sönder. Åh nej. Vilken mardröm. Nej. Jag ramlar på grund av käppen. Titta. Nu är det en massa kvinnofolk här. Oj, det är en hund och man kan klappa. Fürstchen. Bra skägg på den här. Jättebra skägg. Han ser ut som en sån här gammal visig kinesisk man ungefär. Och en helt unik klappanimation. Fick ett achievement för att jag klappat 5 olika djur. 10 av 10 bästa spel. Okej, får inte prata med Lady Salomea. Tjänstefolket. Nej, det är sant. Master Mailer, would you care to share supper at my table? I would like to talk to you about my late husband. Perfekt. Änkor är lättflörtade. Det är bara slida in. Passa på när hon fortfarande är traumatiserad. Of course, please lead the way. I'm afraid I have other engagements. Nej, det är klart vi ska äta med henne. Ja. Thank you. Please sit. You must be feeling so lonely. Bless us, O Lord, and these your gifts which we are about to receive from your bounty. Through Christ our Lord. Amen. Amen. Konstigt att hon är så from, om han var en sån hedning. Ja, fast han var väl en womanizer och sådär. Så att Du tänker att de inte har så mycket gemensamt? Ja, precis. Det kanske är ett politiskt giftermål mer än ett frälsfrände. Sant. I find myself rather out of place here without the comfort of the Baron.
Thank you for agreeing to share a meal with me, Master Mailer. Of course, the honor is mine. You must have been staying nearby to arrive here so quickly. Ja, det är det vi får säga. Så. You're an observant man, Master Mailer. Indeed, I was staying in Innsbruck while my husband visited the abbey. Quail, Emmental cheese. Här får man äta god mat minsann. Quail är ju dyrare, det tycker jag. We'd meant to take a tour of the Alpine towns before returning to our home in Worms. Prosperous imperial free city in the western part of the empire. Okej. Vid Rhine, okej. Worms. Det låter inte som ett så fancy ställe. Nej, precis. Det kan vara hon som gav honom syfilis. Jag tänker också det. Man kan ju inte förutsätta att man har varit otrogen. Det är kanske hon som har varit otrogen. Fast det gick ju rykten om att han var womanizer redan innan vi visste att han var syfilis. Alltså det är ju en person som har sagt det. Så att jag vet inte om vi måste nog bekräfta det innan vi kan. Jag tror säkert att det stämmer. Men hej nå. Just det, där är det. Well, return we shall. I'm sorry for your loss, my lady. But not as you'd hoped, eller say nothing. Ska vi säga sorry for your loss? Ja, men det är väl artigt. Men slissarna vill gärna vara med på en av era strömningar. Ja, This sorrow is just the first of many, I'm afraid. Are you married yourself, Master Mailer? A woman wait for me in Nürnberg. When I finish my work here, we will be wed. No, and should be told I'm not looking forward to the prospect. Vi kan inte ragga här, det tycker jag är en dålig. Ja, det är ett dåligt spel. Hade vi valt att vi var en horbock i tidigare val så hade vi kanske haft någonting. Ja, just det. Ja, vi har faktiskt inte raggat så mycket. Jag gav henne syfilis för att dölja affärer med henne. Ja. Alltså, jag tänker inte att vi känns som... Vi känns inte som en... Vi är en artist, är vi romantiska av oss? Jag tror inte det. Nej, jag tror inte det heller. Nej. Jag tror att vi lever för kunskapen. Ja, visst. That is a shame. There are joys to be found in marriage should you care to work for them. Perhaps it is no surprise you and Lawrence became fast friends. Han var inte heller någon bra make. I imagine he saw something of himself in you. Vi var ju inte vänner, han hatade oss. Do you mean to say you knew of his version? Eller rarely have I met someone with such a depth of knowledge and thirst for debate. Eller I hope I should meet... just det, vi ska inte ens ta den, så jag behöver inte ens läsa. Ska vi fråga om hon kände till hans otrohet? Hans otrohet? Ja, jag tycker inte... Med tanke på att han är död och sådär, så... Bokbiten. Ja. Det känns inte som att det här är en komplimang. Nej, vi kan ju också Alltså, få det bekräftat här. Jo, precis, men det hon säger, det känns inte som en komplimang att han stod sig själv i oss. Nej. Och alltså då borde vi inte luta in i den. Nej, precis. Med bokgrejen. Nej, jag håller med. Vi säger. Jag tänker att det hon säger här är ju att du gillar inte att vara gift, det gjorde inte han heller. Nej. Så jag tänker att vi vill gräva lite i det. Mm. Master Mailer, very little of a husband is mysterious to his wife, no matter what he may fool himself into believing. Lawrence was the flawed man. His various infidelities were no secret to me. But are we not all flawed before Christ? Frumenti. Jag vet inte vad det är. Inte jag heller. I loved him as a wife should properly love her husband, but I would not say that we were friends. I only hope his appetites are not what led him to this end. I've been searching for the answer to that quandary myself. Were you and Lawrence so close that you would trouble yourself so? My motivation is personal, tycker jag om som... I fear the abbot and the archdeacon
will be led to inaccurate conclusions by circumstantial evidence. My mentor, Brother Peary, was found with the Baron's body, but I do not believe he killed your husband. But the situation is more complex than it appears. Vi fortsätter prata om Pero antar jag. Ja, kanske, men vi kastar lite shade på Peter dock, om hon tror det. Ja, jag vet. Ja, nej men kör då. Ja. If not him, then who? There are many possibilities, both here at the Abbey and in town. I do not wish to speak out of turn. Här kan vi ju vara lite... Ska vi... Jag tycker att vi tar på oss vår Perrault-hatt och säger att det är många... Ja, det finns många. Det finns många som skulle vilja döda honom. Egentligen hade ni alla motiv. Var var du själv någonstans vid den här tiden igår? Your husband managed to cultivate many enemies in his short time here. Det är sant. That does sound like Lawrence. He was a man of many opinions, and he gave them freely to all who would listen, and some who would not. The previous abbot, Father Matthias, seemed to appreciate that about him. This new abbot is perhaps more conservative. Jag visste att. Father Matthias was an open-minded man, from all I've heard, a true scholar. Father Gernot doesn't share Matthias's passion for the written word, yet endures the expense of it. To be put in such a position would make any man unhappy, I understand. I wonder what he will make of Lawrence's gift to the abbey. What gift was that? Wait for her to continue. Nej, vi frågar. Ja, vi frågar, vi är nyfikna. It seemed to be a little thing of more interest and value to my husband and the former abbot than Father Gernot. Det är den här boken, va? Det var väl den här boken som blev stulen? Ja, men just det. Som vi var intresserade av. He had found a book about the history of Tassing. He believed it contained some scandalous details. He said it corroborated fears Father Matthias had expressed, but he didn't share the particulars with me. Är det här att det här helgonet egentligen är snott från någon sorts pagan? Är det den skandalen? Antagligen. De har ju satt upp det i alla fall. Do you have a sense of what the scandals involved? Was the appearance of the book particular or noteworthy in any way? Ja, det kommer vi ta. Ja. Did you know? It was neither large nor small, bound in blue leather. Unfortunately, I never examined it closely. My apologies. I'm sorry I can't be of more help. I have some education, but I lack my husband's thirst for knowledge. If you find the book, hopefully its significance will be apparent. If God wills it, eller nod solemnly. Hon verkar ganska kristen, right? Ja, men vi är inte så kristna. Nej. Så vi behöver inte dra upp Gud i onödan. Nej, det är sant. Do you plan to stay in Tassings long? Eller will you be returning home to Worms soon? Ta den översta, tänker jag. Ja, okej. Only so long as it takes the Archdeacon to investigate my husband's murder. Though the circumstances of my time here are dire, I'm in no hurry to return. What is that, if I may ask? Vi fortsätter, vi kan inte vänta, hon kanske inte säger det. I shouldn't... I see a glimmer now of what Lawrence saw in you. You are a disarming man, Master Mailer, and much too easy to talk to. To be frank, I do not know what will become of me when I return to Worms. My title and residence may be in jeopardy. Ja, just det. Arvslagen, ja. Ja, just det. Hon kan bli som den här galna änkan. Mm-hmm. Lawrence and I have a son, but he is young yet. I don't know many of the legalities, only that my position is at some risk. You're in a difficult position, my lady. I will pray for your happiness.
I suspect you'll survive just fine. Vi kan inte säga, nu måste vi nästan ta den översta. Ja, jag tycker det. As will I, Master Mailer. I'm sorry to cut our conversation short, but I fear I must rest. Thank you for having me at your table. Of course, you've had a long day. Tackar. Ja. Be well, Master Mailer. And whatever anyone says of my husband, I'm certain he appreciated your friendship. Bra. Vi har blivit lite tröstade här i att vi blev så neggade. I alla fall nu när han är död så är vi kompisar. Precis. Även om vi inte var det i Han kan livet. inte säga ifrån längre. Okej. Var är det vi sover någonstans nu då? Tror du att vi kommer att springa in i några spöken? Längst ner i vänstra hörnet sover vi. Kommer vi springa in i några spöken den här gången då, tror du? Säkert. Det var väl här vi sprang på ett spöke sist också? Men... Den var där nere vid... Men sen var det ju också någon skrikande nunna förra gången. Det var oerhört mycket trauma. Ja, just det, det var här. Ja, det var här när hon var, ja. Just det. Okej. Jag tror att det är till och med mer sydväst än det här. Men jag kommer inte riktigt. Ja, ännu mer söderut. Vi ska till farmen. Inte där. Gartner, där. Vi har fortfarande inte fått vårt förskott så att vi kan hjälpa dem med skatterna. Det är lite taskigt. Nej, vi har lite större fisk att fritera just nu. Ja, det kom lite annat emellan. Ja, vi går väl och sover då, antar jag. In later så get some rest. Ja. Om vi inte skulle ha smugit runt och tittat på saker innan vi gick och la oss, men... Jag tänkte på att det kanske är den narren som bor i ert huvud. Dödade baronen. Ja, det är fan sant. Vi blev neggade och så. Oj! Andrew! Good more... Eller stare at the child. Mitt i Nej, natten. vi måste ju säga good morning. Ja. Oh, it's not morning. It's the middle of the night, Ursula. What are you doing up here? How did you get out of bed? Fråga vad hon gör här kanske. Ja, jag tror det. Lite sak samma. Stood up. I see. Ah, Yeah. Hey. Would you like to tell me your... would you like me to tell you a story? Would that help you sleep? There was once a little girl about your age who was sold with a basket of oranges. This will be remembered. Uh-oh. A man had to pay rent to the king every year. The cost was 4 baskets of oranges. This was in Italy, of course. You don't even know what an orange is. Anyway, the man's young daughter had hair the same color as yours, the same as an orange. And the man didn't have enough oranges to pay the rent, so he put his daughter in the 4th basket. He covered her with oranges and sent the basket to the king. When the king's servant found the little girl, the king told them to raise her as a servant. They called her Arancetta, like a little orange.
You don't know Italian, so that doesn't mean anything to you, but it's very cute. Anyway, as the girl grew older, the king's son, the prince, fell in love with her. But the other servants were jealous, and he gave her 3 Anyway, they were very happy together. Ja, det gick ju bra. Vi är världens bästa farbror. Okej, bra. Prata med de här. Hello, Andres. Morning, I hope the day is treating you well. Well enough, though there's much to do and not enough hours to do it all. The storms made such a mess of the town, and there's the leaks in the roof at home, and then there's all that wool, Lord. Are the eaves so near to lambing already? You noticed? Yes, they're just about due, so we shared them last week. What a trial that was. I must have spent ages washing it all. Have you ever smelled wet, dirty wool? Ugh, there's nothing worse. Now that it's clean, we've got to spin it, and that takes an age all on its own. Lord, I don't know where I'll find the time. Won't Clara help you? Eller surely you won't be doing it all yourself? Ta den första, va? Sen. Certainly. Hey, sometimes I forget you're from Nuremberg, Andres. Clara, Hedy, Veronica, Kat, even little Ursula will be there. Oh, she makes mischief more than she helps. At least the work goes quickly with the women working together. Lively conversation helps pass the time. Sometimes we even get visitors. What kind of visitors? Eller could I be a visitor? Vi vill väl Vi vill inte ragga på henne därför att den här... Nej, vi vill inte ragga på henne, men vi vill väl lyssna in på tjejerna prata ifall de skvallrar någonting om att någon av dem har blivit förförd av. Ja, för det verkar ju mer vara nunnorna som han hade som var, men ja. Har ni druckit deras fyra som hela? Nej. Snackade inte han vänstergrabben om att... Ja. Han var en womanizer i största allmänhet. Jo, precis. Men det, han kan ju ha... Ja, vi har inte hört att han har raggat på någon annan. Eller vi vet ju inte om han har raggat på nunnorna heller. Vi vet på att nunnorna är de enda som har varit arga på honom. Han kan ju ha fått idén om att han är en womanizer från att han hade raggat på nunnorna. Men ja, ska vi... vi gör så. Could I be a visitor? You're welcome to come. I'm sure the others would be glad of your company too. Joan Bauer will be there to keep an eye on us. As long as you stay outside, I can't see what harm you visiting would cause. All right, count me in. Eller I'll consider it. Oh. I'm pleased to hear it. Everyone will be glad to see you, and I always appreciate your company. We meet at Joan Bauer's home. Come by in the morning or afternoon and speak to Joan. I should get back to work. It was a pleasure running into you, Andrews. Be well, Ava. Eller see you later. Vi fortsätter vara artiga här, tänker jag. Ja. Har Clara någonting att säga då? Hello, Clara. Can you spare a moment to chat? Of course, Andreas. How can I help? I was wondering if you could help me with your... I was wondering if I could help with your tax trouble. Eller, you said you were behind on taxes to the Abbey. Exactly how much are you short? Fråga hur mycket det är kanske. Ja, vi verkar vara faktadrivna. Oh, well, about 2 guldens worth. If you can't pay your rent early, that's all right. I'm sure we can find some way to pay the abbot. I'm happy to contribute whatever I can. I know times are hard for you right now.
No, I'll have my payment for you. I was merely curious. Kanske inte ska Överste, lova. va? Ja, vi Efter- kanske inte ska lova Nej. någonting. Det har inte gått så bra hittills. You have a good heart, Andreas, but I'm afraid I can't accept. Vänta, du bad ju oss. Du frågade ju oss om vi kunde ge. Det här känns som att har du ändrat det nu? Eller var det vi menade att vi skulle ge henne extra pengar? Kanske. Jag har faktiskt ingen. Ja, oklart. Det låter ju så med tanke på hur hon svarar. Peter's too proud of a man to ask for charity while there's still ground to till. I'm sorry I shouldn't have asked you about rent in the first place. You're young and have your own life ahead. I'm happy to pay early, Clara. You've been a good host to me, and I can do without more than your family. Eller if you're sure. Vi har väl inga sätt att få pengar, så att vi kanske inte ska Vi har inte lova någonting. frågat alla uppe i kyrkan, och nu har vi fått mer jobb, så att nu skulle vi kanske kunna få det. Fast mer jobb var ju till döda grabben, så vi har inte fått mer jobb. Ja, just det. Och Abbotten hatar oss. Och det var ju Abbotten som blev tvungen att godkänna det. Så att jag tror inte att vi har några bra chanser att få. Ja, men vi kanske inte ska lova någonting med andra ord, så vi säger if you're sure. Det är lite elakt, men och vi kan också inte fixa bra. I am. I apologize for putting our burdens onto you, Andreas. That wasn't Christian of me. Please don't mention this to Peter. He would hate to know that I bothered you about all our troubles. He won't know a thing. Ja. Eller, all right. Vi kan åtminstone bara hålla i, Ja, herregud. om vi inte ger henne några pengar och har lite dåligt samvete. Thank you, Andreas. Until later, Clara. Kan åtminstone låta bli att gola på henne. Ja. Big Jorg. Peter. Ska vi gå och skvallra för Peter? Vi går och pratar med Big Jorg. Hey, Andreas. You say hello to the girls today. Var det här han som var så kristen som vi träffade förut, som satt och sa Han var åt lite slow, kommer jag ihåg. Vi pratade med honom första dagen. Ja, Jag just tror det. inte vi har pratat med honom sedan dess. Eva and Clara? No, I mean the chickens. Peter, James and John. They like it when you stroke their back Och nej, det är som en Lenny, majsen, men or give them a good scratch under the breast. You named your chickens after apostles? Isn't that blasphemy? I guess when you put it plain like that. But I hear about the apostles every Sunday in Mass. They witness Jesus' greatest moments of glory and his darkest trials. And I was thinking, that's how it is with the girls and me. They see everything I deal with around here. Jämförelse. That makes perfect sense to me, Big Jorg. You have much in common with Christ. Eller word of advice, don't mention that to anyone else, especially the father. Den andra kanske. ja, precis. Det känns lite hädiskt. Vi är ju okej med det, men... It's fine, I got it. I'll just call them the girls from now on. I don't recall your family eating eggs. What do you do with all of them? Oh, we sell them to the Bowers. Clara says we need the extra money for taxes. Anyway, I should get back to it. Until later, Andreas. Until then. Andreas. Okej. Oj, Peter. Ja, det var han som var hedning, det tycker vi om. Ja, så vi har en Även om man Peter säger- och en Peter. Gud, så Det fint. är en normal Peter. Precis, en sjuk Peter och en normal Peter. Okej. Oj, just det, där har vi syjäntan. Juntan. Och sen så har vi Widdon, tycker jag att vi är undersökt redan. Men okej. Ja, kanske. Ska vi kolla vad vi har för... Visserligen kan vi fråga om hans son kommit hem igen. Det vore väl intressant. Av Frans son kommit hem. Just det. Eller ska vi snacka med nunnorna, skulle vi kunna göra också. Nunnorna kanske är mer intressant. Ja, nunnorna tycker jag känns
Eller Ferens. Ja. Men, Jag tänker att nunnorna nunnorna. är Fan. mest spännande just nu. Ändå. Om jag ska ratea dem så nunnorna, Ferens, Tjijuntan och sen... Nej, sonen är nog mer intressant. För att han snodde ju boken så att han kanske Just gömt det. den någonstans. Så kan vi kolla igenom den. Eller han kanske har någon... Han hatar oss visserligen. Ja, det kan vara svårt att få någon sorts svar från honom. Onekligen. Vi är ju lite en womanizer så vi kanske kan få någonting. Är det här Johan var han som kommunistgubben? Där är de. Nej, okej. Nej, Johan var inte kommunistkille. Nej, kommunist... Oj, nu är det lite Var inte det Otto förresten? Var inte hon Ja, just det, jättekär i det Otto? stämmer. Du har rätt. Nu är Katt och Birgitta här. Om vi vill fråga Katt om... Ja, men vi kan väl snabbt fråga Kat om sonen i alla fall. Hello, Master Mailer. I'm sorry to cause you trouble, but have you seen Martin recently? He wasn't feeling well, so I let him sleep until prime. But when I came to check on him, he was gone. I saw him Thursday morning. Ja, vi kollar där. I did see Martins running through the meadows, but this is a delicate situation. I'm not sure how I should handle it, okay? I didn't get a chance to speak with him, and I don't know what he was up to. The boy is clearly trouble. The people in town do not think well of him. Jag tycker ingen av dem är så bra. Nej. Jag tänker att den kanske... Ja, okej. Ja, Eller? kör. Nej, men jag var tänker att väldigt vi osäker har varit själv. väldigt arga på honom hittills. Så jag tänker att vi... He may very well have been involved in Lauren's murder. But if I tell Kat I saw him fleeing the abbey, he might think her son killed Lawrence. She might think I think her son. Ja, den undrar jag. That could cause her undue stress. I don't want to get embroiled in their problems. Ja, vi är väl snälla. Ja, inte stressa henne. It probably wasn't even Martin who did it. Even if it was Martin who killed Lawrence, I don't know where he's gone now anyways. Jag tror inte att det var han. Nej, då är den undre då. Eller vänta, nej förlåt. Ja, den där. Ja, översta. Vi tror inte att det är han som dödade. Nej, han hade ju redan lyckats stjäla från... Eller nej, men vänta nu här. Men jag tror inte att... Men vänta, Jag tror inte att Martin hade dödat honom i kapellet om han nu hade gjort det. Jag tror inte att han hade slagit honom med en sten bakifrån. Nej, det känns inte riktigt som att han stod ju och spanade in genom fönstret så att han skulle kunna sno grejer när ingen var där. Ja, alltså hade det varit ett annat typ av mord någon annanstans så hade jag Ja, nej, jag håller med. Martin, eller... Ja. It doesn't strike me as the murdering type. Still, Cat deserves my honesty. Damn it, I wish I'd never seen him. Överst. Still, ja okej. Skit i det då. Samma alternativ som förra gången. Jag tog första, du får ta den här. Vi kanske ska vara... vi tar den. Ja. Eller så här. Okej. Vill vi säga att vi såg honom eller inte? Vi sa till hennes man att vi såg honom. Så. Ja, just det är sant. Sen kanske inte han berättar allting för henne för hon verkar lite... Ja, sure. Martin, min mastermind, ligger bakom allt ont. Ja, han är en scheming bastard. He ran through the meadow while I was on my way to the abbey at prime. But he said he was sick. And what was he doing in the meadow? He hardly ever goes out there. It always makes him sneeze. He seems to be running from the abbey. And a lie, I don't know. I'm sorry. Det här skulle vi ju kunna... Alltså vi vet ju inte riktigt. Det här skulle vi kunna... Vi vet ju att han snodde en bok, men jag vet inte om hon behöver veta det. Nej, just det. Och i och för sig, det kanske är bra om hon vet det. För att ifall att hon har sett boken. Det kanske är här någonstans. Det kanske är bra om vi kan ta upp boken. Möjligtvis. Ja, fine. Vi provar.
Why do you ask? Sorry. He has a history of making poor decisions. Still stealing? Like stealing. Baron Angrybird's manservant believes Martin may have stolen some of the Lord's rings. Lord have mercy. That must be where he's gone to sell them. Oh, Martin, how could you? Do you know where he's likely to have gone? Is it possible he could have killed the Baron? Nej. Vi måste ta den översta. Ah. The last time he ran off, it was to Innsbruck. But I don't know. He could be anywhere. What if he's attacked on the road? I'm sure he'll be alright, Cat. Kanske måste lugna den här hysteriska kvinnan. Ja. I pray to God that you're right. I'm sorry. This is not your trouble. Thank you for speaking to me. Was there something else? Anytime, Cat? No, Frågan. Fortsätt grilla nu, nu har vi varit. I don't want to impose, but if it wouldn't be too much trouble, please let me know if you see Martin. I'm so worried for him. Of course, Cat. Eller, I'll try. Of course. Ja, Okay. absolut. Thank you, Master Mailer. Be well. Okej. Vill vi prata med de här när vi ändå är här kanske, eller? Nej. Vi har aldrig pratat med Birgitta. Jag vet inte som... Nej. Hon är ju liten. Kan inte se någonting hela vägen där nerifrån. Prästen kan vi prata med eftersom han tog hand om... Är det Klaus? Var inte Klaus... Skulle vi inte fråga Klaus om någonting? Klaus var han vi åt oss igår. Just det. Det var ju Klaus som gav oss typ alla leads som vi har. Just det. Ja, Han och hans fru. Men prästen tog ju hand om hon som Nej, hon har inget att säga. Men vi går upp till nunneriet och sen så... Oj, Ja! Så grönt det var här. Var det så här grönt förut? Nej, det var just det regnade regnade ju igår. förut. Oj, där är han. Där är till. Har du sett några spöken? Nej, hello Master Mailer. Skitigt då. Kunde jag gå här? Jag kommer fan inte ihåg. Ja. Gör det. Så många små kaniner och andra söta djur. Hon är här inne först. Gertrude Lisbeth. Samma. Ja, det är samma som sist, va? Jag går in och ser om hon är i... Alltså, vi kanske inte kan prata med henne idag. Det kanske var bara igår vi kunde prata med henne. Jag tror inte jag hade questen längre. Men vi testar. God bless you, Mother Cecilia. Oj. Is there something I can help you with? I noticed that you took the sisters inside when I walked up with the Baron. Ja, det måste My vi. apologies until later. Ja. What concern is that of yours? Of it is yours. Konstigt. Given that the Baron was just murdered, it seems worth inquiring about the cause. It just seemed unusual. Vi kanske ska förklara. Ja, vi kanske ska skrämma henne lite här med. Why? Do you not trust in the abbot's judgment? No, Nope. it's not that. I just want to understand what happened. No, of course I don't. Brother Piero, he wouldn't hurt a mouse. Den tycker jag vi tar. Eller do you? Eller så är vi lite neutrala här och frågar om hon litar på honom. Nej. Men om vi säger att vi inte litar på honom och hon är väldigt lojal till abboten, så kan det vara väldigt dumt. Ja, då är det väldigt dumt av oss att säga att vi inte litar på honom. För då kanske hon inte svarar på våra frågor. Men om vi säger do you, så om hon är en stan till abboten så kommer hon bara säga of course. Ja, men då har vi åtminstone inte sagt att vi inte tänker samarbeta med abboten, typ. Fast det har vi redan sagt till hans face. Okej, fine. If you go around telling all the brothers and sisters what you think, it will get back to the abbot. Jag säger ju det. Ja. He'll keep you locked out of the abbey until the archdeacon's investigation is done. Then where will you be?
Then help me outside the abbey. Jag gillade outside the abbey för att det är så jävla drygt. Men then help me. Ja. Help you what? Blame someone else for the murder? Well, yes. Do you know that Piero didn't murder the Baron? It had to have been someone else. Help me find justice. Jag tänker att vi försöker appellera till hennes känsla av rättvisa här. Det känns Okej. Jag gick emot det på förra sättet. What does justice look like, Andreas? This is not not a Socratic exercise, Mother Cecilia. Måste vi ta för att det är... Vem är det här? Trasimacus, okej. Just det, precis. Det är ditt expertområde. Ja, absolut. Han är återkommande i de sokratiska dialogerna. Jag kunde bara inte läsa skrivstilen i vanlig ordning. Nej, jag kände inte till den här alls, men jag tänkte att du kanske... And you are no Trasimachus. Fair point. Someone will die for this murder, Andreas. If it is not Brother Piero, it will be someone else. The killing of a powerful noble cannot go unpunished, especially while he was under the protection of the abbot. Att du kunde läsa det där unpunished är fan imponerande. Det var helt oläsligt. Ja, alltså jag börjar vänja mig. Then help me find who did it before the archdeacon arrives. Jag tänker alltid archdemon när jag ser det här. Jag håller på att läsa fel varje gång. I am simply a nun. Why do you think I can help you? You know what happened at the abbey better than anyone. I saw how you reacted when the Baron arrived. You must know something about what's going on. Jag tycker att, alltså, jag är lite 50-50 på den här, men jag tycker att vi är charmiga mot henne. Ja, vi försöker smöra henne lite. Better than the abbot? The abbot sees only the brother side. You need to watch over the sisters and know what's happening in both and know what's happening to the brothers. Well, I can't exactly ask for his help, can I? Nej, det är den översta, helt klart. True. All right. I did have reason to be concerned about Baron Angrybird's presence. The Baron caused irreparable harm to one of the sisters on his last visit. Är det hon som är den oskyldiga? Antagligen. The damage was severe enough that she had to leave us for some time. Gjorde han henne på smällen, tror du? Antagligen. Så vågar vi fråga what kind of harm? Eller ska vi säga ingenting? Det kanske ska vara finkänsliga. Ja, kanske. Jag vet. Hon verkar ju inte vara så pigg på... Hon verkar inte vara så pigg på... Ja, hon verkar inte vara så pigg på att säga vad det gällde. Nej, men vi kanske inte... Vi singlar slått. Ja. Heads or tails? Heads. Då är heads what kind of harm? Ska jag ta den? Nej, vänta. Aha. Tails. Så säg ingenting. Okej, okay. That is why I removed the sisters from his presence as soon as I could. Which sister? Can I speak with her? Okej. Hennes primära mål är att skydda dem, så att tveksamt. Are there any who may have... Och det är nästan värre. Det är ju antydat att någon av dem skulle ha mördat honom. Liksom. Det är nästan bättre att fråga. Ja, jag håller med. No, Andreas, I don't think that would be appropriate. All right, this doesn't help me much if I don't know what's happening or to whom. Eller säg ingenting. Kanske måste... Lisa vet att det heter krona eller krona. Men det är ingen krona på Googles flippa coin. Alltså jag tänker att vi kanske måste försöka hon känns lite tveksam ändå. Så vi kanske kan övertala henne.
Ja, kanske. Ja, men prova. I understand this is less information than you likely wanted, but I do not think I can tell you any more in good conscience. Trust me when I say that the victim of this incident could not have killed the Baron. Är det hon som är inlåst, tror du? Möjligt. Kanske. Hon är inte inlåst hela tiden dock. Hon är bara inlåst. Plus att hon är bland männen. Ja, men det skulle kunna Nej, vara... hon men... som är inlåst nere i kyrkan, tänker du? Ja, hon den synska. Ja, Det skulle kunna vara så hon blev synsk. För att hon har gått igenom något trauma. Right. Om hon säger att hon inte kan ha dödat honom, det skulle kunna vara för att hon är inlåst. Eller alla är väl inlåsta på natten, gissar jag, så att det behöver inte vara det. Men... Som föreståndare för alla nunnorna så det är om alla i sin... Ja. Jag tänker. Men ja. Jag tror ändå att det är en rimlig ledtråd. I need more than that. Are there any records on her? On what happened? Yes, we keep records on all the sisters in the library. Not that it does you any good. You're not allowed. This again. Eller, could I ask Sister Illuminata to see them? Jag tycker vi tar den. Ja. She won't give them to you. Our records aren't available for outsiders to look through. Mr. Illuminata told me there's a secret entrance into the library. Oh. Dumt att spela det. Ja, precis. Dumt att säga det. Men... And do you know where it is? Okej. Vi måste ju ta den här. Även hur dumt jag än tycker att den är. Men yes, the entrance is somewhere in the... Ja, vi har ju bestämt att vi tar alla de här när de dyker upp. Så nu är vi har inte så mycket val. I... Why would you think that? The entrance to the library from the scriptatorium is 123 feet from the church tower. Vi är ju någon sorts savant. Yep. That's ridiculous. You just made that up. Number feet specific. Measure it yourself if you don't believe me. Vill vi vara Dryg. alldeles för fyrkantiga eller vill vi vara... Nej, men ta den under. Ja. Men hur skulle det här... Hur skulle det här... Inget av det spelar någon roll. Nej. Anyway, why would that tell you where the entrance to the library is? Ja, tack. Det kändes som den rimligare första frågan. The crypt does not run parallel to the church, but tend... And the far end of the crypt is 135 feet from the entrance. Jävlar. This would put it directly underneath the library itself. Since no one ever sees Sister Illuminata or the Sedena entering or leaving, that is the only reasonable explanation. I suppose you think you're quite clever. Well, I mean, yeah. You said it, not me. Eller, not at all. I'm just telling what I know. Jag tycker att vi ska ta den översta. Nej. Vill du ta den översta så kan vi göra det, bara för lulsen. Annars tycker jag att vi borde jag tycker att vi tar... Andreas gillar ettan också. Ja, jag tycker... Så här, det är inte ens att skryta, det är bara att konstatera faktum här. Don't try it. You'll be caught, and you'd be lucky if the abbot only banished you from the abbey until judgment day. We'll see. Thank you for your help. Eller, you're probably right. God bless you, Mother Cecilia. Jag tänker att vi kanske tar den nedre för att släta över att vi precis gick in och berättade att vi skulle kunna ta oss in. Det var väldigt dumt av oss, känner jag. Ja. Om vi säger den översta så kommer hon i värsta fall sätta vakter och skit på. Precis, vi försöker släta över lite här. May God bless you, Andreas Mailer. Intressant. Irreparable harm. Okay, I need to search the library to find out if there are any records on the man who Baron, the nun. I would have to sneak in after the nuns have left for the day. I just need to find a way in. Okej, så vi ska in i kryptan efter... Ja, på kvällen, antar jag.
Vad ska vi göra fram till dess då? Idag får vi gå in i kapellet igen. Ja, just det. Vi kanske ska gå. Ja. Gå Det är in. väl säkert massa saker som händer här. Vad har vi med för ledtrådar? Har vi några fler ledtrådar? Alltså vi har ju... Just det, vi har syjuntan som vi skulle vilja. Men det kan vi göra vid lunch kanske. Vi börjar i Abin. Ja, precis. Vi måste ändå ner till stan när vi ska äta sen säkert. Kan gå in här. Hon sa specifikt att vi kan göra på eftermiddagen. Vi går in och titta om vi har några ledtrådar där han hittade stöd kanske. Här är en blodfläck. This bloodstain is awful. Before he died, but how? Okej, ja det är lite konstigt att det är en stor blod. Ja men du, ja, har han liksom dunkat in med bakhuvudet i väggen eller? Han tror det skulle komma så där mycket blod på väggen. A Dance of Death mural. Father Matthias had it painted a few years before his death. It's beautiful. Jag undrar ledtrådar här. Nej, det var inte så mycket annat där inne. Men vi skulle kunna kolla, han skulle ha kunnat varit ute i trädgården. Men han dog mitt på det här golvet. Om det är en blodfläck här så måste han nästan ha kommit från klostret, tror jag. Ja, precis. Han borde ha kommit härifrån någonstans, men... Vi går in och kollar, kan han ha kommit härifrån? Prata lite med Florian kanske och se om han har hittat någonting mer. Ja, precis. Vi blir ägda. Han har inget att säga. Ägda för att vi inte kan flamländska. Det skulle vara passande. Han kan ha varit här inne då. Men jag vet inte varför han skulle ha varit det. Det var ju gardenen här ute som han sa var precis utanför. Skulle kunna ha hänt här. Ja, men... fast Jag garden tänkte var ju... i den här mitt... Ja, nej, men jag tänkte inte den här. Alltså, du har ju en innergård. Ja. Ja, precis. För den sa att han kunde inte ha gått så långt. Här är ju i och för sig... Vänta, Abbott House, ja. Det är inte där han bodde, va? Eller var det där han bodde? Nej. Abboten borde... Ja. Men det var inte där han bodde. Så han skulle ha kunnat komma från Abboten. Ja, det skulle han kunna gjort. Men jag tror att det blir fel håll. Om du går in där igen. Eftersom han kollapsade mitt i rummet och han har lämnat en blodfläck i andra sidan rummet. Så maker inte det sens. Han kom nog inte in här utan han kom nog in på andra sidan rummet. Ja, det känns ju rimligt. Om han inte blir slagen precis där blodfläcken är. Ja. Men du har ju liksom här i mitten på det här rummet, om du går höger här. Ja, det var det jag gjorde och gick ner i garden. Ja, men du tänkte här? Här. Ja, courtyard. Ja, det var ju där vi stod och pratade med Piero. Ja. Här är pissoaren. Vad stod det på lappen förresten? Det stod väl inne i rummet han blev dödad i. Va? Lappen som han hade i fickan. Det stod väl inget ställe på den? Tror du att det gjorde det? Nej, det stod Matans, vilket är tiden. Okay. Som hon skrek om hon den här inlåsta. Alltså det är någon bönetimme typ. Klockan 2 på nej, natten. det för mig att det stod en plats också. Men... Ja, jag tror inte det. Har vi kvar den kanske? Nej. Kanske har det här inte.
Där har vi. I found a letter in the Baron's belongings. Nej, det är fel. Det är Baron Ferens. Okej, så vi kan ju också fråga Ferens. Just det, Lucky också, ja. Som bråkade med... Var det Lucky som vaktade henne förresten? Vaktade henne? Ja, hon är inlåsta. Tjejen. Nej, jag tror att det är väl prästen som stod utanför Thomas. som sa God bless. Thomas kanske. Ja. Ja, jag vet inte hur man... Förstår inte riktigt hur den här... Ja, titta. Här har vi ju faktiskt alla. Vad är den allra vänstra? Ett libris? Det är ju våra... De här. Right. Ja. Ja, nej. Vi skulle kunna gå och försöka prata med Ferens om det här konstiga... Men jag här skulle... Jag trodde det här. Nej, det ser inte ut så. Men det måste ju... Han sa ju att det kan vara någonting... Det måste vara någonting i anslutning till det. Så att... Ja, han sa att det måste vara hyfsat nära för att han skulle bara leva någon minut eller så. Så att... Ryddiger. Här kan man gå till krypten i alla fall. Sen. Ja, precis. Det vill vi inte göra än. Oj, nu kan vi gå upp i tornet tydligen. Vi går upp i tornet. Vi fick inte det förut, så nu vill jag göra det. När de ringde i klockorna fick vi inte gå hit ifall det var... Så att de blev tvungna att animera klockorna som ringde. Precis. Men... Ja, det var inte så spännande. Jag tänkte att det skulle kunna vara något intressant här, men icke. Skulle kunna se hela vägen till Mariannelund. Ja, här är Matthew i och för sig. Men du, vad sa vi att vi ville? Vi sa att vi ville till Priory. Eller vi ville prata med Ferens. Och han det var ville vi göra. Och han var i här, Priors house står det där, va? Så bredvid skriptoriet. Okej. Vi kan prata med Matthew på vägen. Han har inte att säga. Rödbruna oppositionen. Vadå, inkluderar Theodor Koistinen liksom SD? Eller är det liksom vänstern han kallar rödbruna? Eller tycker han att SD är en del av oppositionen? Jag vet inte varför jag försöker lista ut hur Theodor Koistinen tänker. Det känns som en... Slöseri med hjärnceller. Verkligen. Här kanske. För det var han som vi såg plocka någon bok. Och springa ut också. Och kolla, där hade du en kult symbol också. Han har eldat ett. Someone was in a hurry to get rid of this parchment. Det är ju definitivt råttanfågel. It smells recent. Probably wasn't burned more than a day ago. Ingen någonting anklagar fru Isbro. Ingen, okej.
found the remnants of a note in Private Friend's house. It's unclear what the contents of the note were, but it's written in purple ink with exceptionally fine lettering. Är det samma som den vi hittade, tror? För det var också purple. Japp, och också väldigt fin hands. Mm. Det där är en kultsymbol. Ja. Mm. What is this? Vavel? I've seen this before in astronomy and medical tracts. What is this one for? Det är en sån här skiffergrej, va? Mm. 2 wheels. The top wheel has Greek letters, and the holes cut out to reveal Latin letters underneath. Mm. Ja. And the outer edge of the lower wheel is divided into 4 sections, each bearing an elemental symbol. Vi har hittat den här. Det var det som stod i marginalen på... Vem är brun här? Vem menar du Latin är and brun? elemental symbol. Kallar du mig för nazist? Someone with occult interest fashioned this. A quarter turn of the upper disc aligns a different elemental symbol with the top of the lower disc. Jag tror att vi tog en anteckning på det till och med. För att jag har för mig att vi pratade om att det är skönt att... Given the number of letters, the size of the disc, there's enough space for a total of 4 versions of the Latin alphabet. This must relate to the Greek letters I found in Fern's book. I need to compare them. But these symbols aren't the same. The elements don't appear in the cipher, and the astrological symbol... Wow. Well... Polvel. Ja. Wait, of course, every astrological to one of the 4 elements. Löser han hela pusslet åt oss liksom i bakgrunden nu här? Nej, jag tror att han bara sätter upp det. Libra and Gemini are air, Scorpio is water, and so on. That's it. When the cipher indicates an astrological sign, I just need to correspond it to the appropriate element on the wheel. Simple. Okay. Mm. Okej, så det här är air. Ja, så då får du snurra den till air, vilket du har gjort. Mm. Och då är... ser du V någonstans? Jag ser den. Du har till och med en pekare på där. Den. Det är lite för mycket hjälp. Ja, men... Ja, H. vad sa du? H. Ja, där. Du har till och med en Så, pekare på. okej. Ja, nu fattar jag. Gör han där åt oss? Ja, det gör han. Tror jag. Fast... för Ja, just det, att hitta. precis, Men nu måste vi snurra... Just nej, vi måste snurra den till Earth. Earth, ja. Okej. Hur... Jag tror att du klickar på Så. Earth. Ja. Så, och sen så ska vi ha... Fire. Fire. Och sen ska vi ha... Water. Fire igen. Earth, ja. Nej, sorry. Oh. Air. Air. Och Earth. Earth. Take a fucking sip, babes. Ja, Earth igen. Så det är samma. Är det samma? Och så water. Hi, Gerhard. Gerard, as in the late brother Gerard. Yes, it can't be a coincidence. Jaha. Sorry Lisa, jag har väldigt lite kvar. Ja, jag med. Brother Gerard died sometimes in the last year. How does this connect to it? Is it an anagram? Using Gerard's name? Did he use his name for an abbreviation? Why his name?
Kan det vara ett anagram kanske? För någonting? Ja, prova. Harry Hardier, where does the key go? God, I'm sure ADOC would know. There are 7,560 different I don't have the time to solve it through brute force. Let me think. Do you use his name for an abbreviation igen? Nej, vi hade anagram förut. Sorry. That's a lot of letters for an abbreviation. A cipher inside of a cipher. If it is, I'm not equipped with a key to solve it, so I must proceed with other options. Why his name? And why Heigerard? It could be Greek. Never heard of an Italian or Spanish named Heigerard. Either. Ridiculous. Wait, maybe it's an abbreviation and a name. Gerard is the name. What's H-I? Haud Ignota? No. Hink Ilail Lacrimai? Oh my god. It's so much simpler. Hic Indect. Indecet? Here lies. Jasset. Here lies Gerhard. Gerard's grave. I wonder if he has something to do with the Baron's murder. Mystiskt. I should ask the abbot for permission to exhume Nälskungjara the grave as soon as possible. Nej, det är någonting vi inte ska göra, så du säger hej, kan vi få gräva upp den gamla abboten? Nej, det var inte ens du vet hur mycket du hatar oss redan. Vi tänker att vi ska gräva upp lite lik. Vad har vi här då? Aha. Ja, precis. Vår långtidsplan är att bli NPC-streamers. Det verkar vara mycket mindre jobb. Men alltså jag har förstått att Pontus Rasmusson har gjort det nu, så att den trenden är död nu tyvärr. Ja. Okej, nu ska vi skissa den här. There are deep indentations in the parchment. Whoever wrote on this page above it must have been angry. I wonder if I could make a charcoal rubbing on this page and reveal the content of the writing. Jajamensan. Jävlar vad mycket han har skrivit. Bra kod där. Baron Rothfogel ser jag där. Är det här brevet vi hittade hos honom kanske? Eller vänta. Det där är väl det från elden, är det inte? Nej. Nej, det från elden var mycket kortare. Det var ju inte heller... Clear as an alpine day. It's a letter to the Baron from Prior Ferns. Japp. Det är det som vi hittade i huset. Ja. Lawrence was blackmailing Ferns. It's the same text. Det hade ju Ferens gott om anledning att vilja döda honom också, kan jag tänka, om han blev blackmailed. Plus att brevet om mordet var med samma fina handstil. Jag bryr mig inte så mycket om Guy, men ska vi prata mer om det? Det var väl inget brev om mordet som om hans, alltså det som var ju lappen som Angry Bird hade i fickan, som där stod den oskyldiga flickan och Martens och sånt där. Och sen var det den där lappen, den brända lappen, som vi inte riktigt vet vad det stod på. Ja, men precis, men brevet som han hade i fickan var ju med samma skrift. Som det vi hittade i elden, ja. Ja, men också som... Nej, okay. Inte som brevet, utan det var samma ink och skrift som det vi hittade i elden däremot. Okay. Men som vi inte vet vad det stod riktigt på den, så
Det är Ferens. Ja, racial profile. Jag ska fråga. Har Guy någonting att säga? Nej. Vad är Ferens då, tror? Om man inte var hemma. Vi kan gå till Cemetery däremot. Varför ska man mörda någon man är utpressad? Nej, men det var ju Ferens som blev utpressad av baronen. Och det var baronen som blev mördad. Det är mycket mer logiskt. Gerhards grav här någonstans. Jättestora där kan du titta på. Där. Förtrollat sig till en saltgurka. Åh nej, det är det galnaste jag har hört. All right. Monument to the founder of the Abbey. Här har vi en nyuppgrävd grav. Hade vi? Jag tittar. Brother Garrett's grave was disturbed recently. Ferens must have buried something. I need to dig up his grave if I want to know what he was up to. I should get Father Gernot's permission first. I bet Otto would help me if I asked. Eller perhaps Brother Volkbert would lend me a hand. Jag vet inte ens vad en Volkbert är. Och vi har en okej relation med Otto. Volkbert var ju han som vi har nog bara hört honom prata en gång. Det var. Alltså, Fader Gernot är inte ett fan av oss riktigt. Nej. Jag tänker att Otto hjälper oss. Jag har svårt att tänka mig att någon här i kyrkan kommer vara pigga på att gräva upp Garrart. Måste vi hämta Otto? Vad kan han vara då? Säger han det om jag går in och tittar på questen. But the guard's grave looks like it had been disturbed recently. Should ask Father Gernot for permission. I suppose I could ask Brother Volkbert to dig it up without the abbot's permission, but he might get in trouble. Maybe I could even tempt Otto Zimmerman into helping me. Okay. Zimmerman. Då vet vi ju var vi ska gå någonstans. Är han det bästa alternativet då, tror jag? Ja, jag tror det. Eller möjligtvis som Volkbert. Ja, alltså jag tror inte att vi har någon särskild relation till Volkbert. Han är ju här om vi där vill. är ju han visserligen. Det är ju trevligt. Ska vi se hur vi kan... Convenient i alla fall. Good day, Andreas. Do you need something? Father Abbott said I should help you if you needed it, so here I am, practiced. Ja, men då så. Han kan ju dock råka illa ut, men det skiter jag i. Jag känner inte honom. Det känns som ett senare problem. There's a matter I need your help with, Brother Volkbert. Ja, vi kör. I suspect there's something hidden in Garrett's grave. Do you think you could dig it up for me? Did you ask for the Gernot? I want to help, but I don't think I should unless he says it's all right. Ja, tänka lite. Volkbert is a kind man, and he always wants to help, but he's also very credulous. Deceiving him would be easy, but this would be a noble lie, Andreas. You are seeking a just end. Eller if the abbot learns Sterbegaard's grave, Volkbert would be the one who faces his wrath. Jag tycker inte det är en stackars liten präst. How severe would the abbot's wrath be, after all? Volkbert is only a novice. Surely he would understand that I tricked him, and would be lenient, wouldn't he? Ja, men om vi straffar ut oss från att vara i klostret utan att be om lov. Ja, precis. Det känns också som en... Ja, ska vi säga att vi går och pratar med honom för säkerhets skull? Ja, jag tycker definitivt inte vi ska ljuga för honom. Nej, men precis. Fine, that's good. Be well, Andreas. Jag tänker att
Vi kan åtminstone gå och prata med honom. Alltså så här, säger han nej så kan vi ju fortfarande smyga in på natten och gräva upp honom ändå liksom. Om man inte varnar Ferens. Så var är... Just det, vi var ju vid... det här va? Abboten. Gissar att han är i sitt hus. Oj, det är en hund man kan klappa. För frågan är inte Otto. Men då måste vi göra det bakom ryggen ändå. Det känns som en men jag är dålig... mer okej. Alltså, jag tror inte att Otto bryr sig så mycket om Abboton tycker om honom. Nej, men vi kan ju bli utslängda. Alltså om de kommer på att vi har grävt upp i gravar så kanske de kastar ut oss. Ja, men... Ja. Vi vill ju fortfarande komma in i libraryt och sådär. Det måste vi göra på natten ändå. Så. Där är ju Ferens också. Aj då. Ja, just det. Ska vi Då kan vi nästan inte... Vi kan inte prata med honom om det här när Ferens är i rummet. För om Ferens har grävt ner någonting där... Det kan vi inte göra. Nej, det är sant. Om Ferens har grävt ner någonting där, då har vi ju varnat honom om att vi tänker gräva upp det. Ja, alla bra spelare. Ja, nej, det får bli Otto. Zimmerman, då ska vi gå till... Ja, ska vi börja runda av kanske till och med? Ja, ni tittar, klockan är 11, ja. Ja, men vi får väl göra det då. Innan vi går och gräver upp några gravar. Eller ska vi prata med Otto först så att vi faktiskt kommer ihåg vad vi håller på med? Ja, det kanske är bra faktiskt. Vi gör det lite snabbt. Vi springer ner till Zimmerman. Här, Zimmerman House. Så vi ska ner från millen förbi Drucker. Okay. Annars så kommer vi vara jätteförvirrade sen när vi... Ja, man hade kunnat prata med djur. Vi är så bra vänner med alla djuren. Eller döingar, om vi hade låst upp necromance. Sant, det hade varit väldigt praktiskt faktiskt. Oj, vem är det här? Arjan. Det är en Chad, det är vad det är. Jävla Chad. TSB. Else, de här har vi aldrig pratat med ens. Nej. Jag vet inte vad det är för några. Rikt millfolk. Bebandar oss inte. Nej, precis. Vi ska... Fan ska vi någonstans? Söderut, va? Ja, precis. Just det, vi skulle bli druckers. Så. Nej, där är Thomas. Nej, jag kan inte prata med honom. Druckerhouse. Jag tror att vi ska hit, va? Zimmerman House. Ja, vi har ju hjälpt honom att flirta i och för sig, så han är skyldig oss en lite tjänst. grann i alla fall. Afternoon, Andreas. Heard that Baron friend of yours was killed up at the Abbey. It was a terrible tragedy. The world lost a great fan. My mentor, Brother Piero, has been blamed for the crime. I'm surprised he wasn't killed sooner. It seemed he had many enemies at town. Neutrala valet? Snacka om Piero? Ja. One of the elder brothers, isn't he? Might have met him while I was replacing the scriptorium roof. Seemed an all-right sort for a monk. Sorry to hear it. Anyway, did you need something? Otherwise I got things to do. Do you think you could help me dig up a grave at the Abbey? Ja, vi vet ju, han gillar ju inte Lawrence för att Lawrence raggar på folk. Jag tror. Och hade vi metagameat det här så hade vi kanske hatat på Lawrence. Skitsamma. Why? You think there's something in there that'll prove your old brother's innocent, right? That's it. You're perceptive, Otto. I only listen when people talk. You should try it. Did you talk to the abbot about this mischief? Wouldn't want to get my grubby hands all over his stuff without his permission. Of course, the abbot knows all about it. Ja, vi vill ju inte ljuga om det här. Eller? Alltså, jag bryr mig mer om utan om Otto gör. Men vi kan ju säga nej så.
So he'll be furious when he finds out. Perfect. It'll take a few hours, especially if I'm digging alone. You get time for that? Huh. I'm ready, let's go. And in that case, let's wait, eller you don't care about the abbot? Nej, den tycker jag inte. Ja, men vi gör väl det, och så kan vi prata med syjuntan efter lunch, antar jag. Just det. Fine, I'll grab my tools. Men det är bra. Han är en tjäd som inte bryr sig om abboten. Jag gillar att vi bara sitter och chillar. Ja, vi kan So inte Tom hjälpa till. Carpenter, what's that like? Exhausting. Not unlike this here. Satisfying to make things with my hands. To feel the sun on my neck and sap under my fingers. And I haven't fallen off a roof yet, so all in all I can't complain. You want to be a carpenter? Being the only carpenter in Tassing must keep you busy. Vi fortsätter väl fråga lite. Ja. Hadn't ever crossed my mind that I'd do anything else. I was always going to do what my father did. How else would I have learned? But I like being a carpenter. It's necessary work, keeps me talking to everyone in town and aware of what's troubling them. Det är i och för sig sant, han har hört min skvaller. Many people in Tassing are struggling, Andreas. The peasants especially. Ja, det är därför han hatar abboten. I heard as much from Clara. Gertrude, aren't the peasants always struggling? Ja, vi tar den översta, tänker jag. Ja. They used to be able to pay a portion of their taxes in crops, but the abbot put an end to that. Now, if they get a bad price from Miller, they don't have enough to pay the abbot. That's exactly the kind of thing I'm talking about. The abbot might own the land, but he doesn't work it. He just reaps the benefits of others' efforts. Ser du, han är kommunist. Han tycker att man ska äga the means of production. Jag gillar att ATs förslag, att vi borde ha IRL Otto med, som kan läsa upp Ottos. Ja, han har ungefär samma frisyr och skägg, men inte alls samma politik. But it's not just him. The law, imperial law, that's what gives him the power. So maybe the laws have to change. Ja. Om inte annat så kommer ju abboten bli avrättad. I have no idea it was this bad. My family are artists. Someone should do something about that. Jag tycker att vi uppmuntrar honom att bli revolutionär. Vi kan ju inte sitta här och berätta om att vi har det så lätt. Nej. Ja, det är lite provocerande att vi bara sitter och tittar på faktiskt. Ja. Who though? Not city tradesmen like you. Too much work. Wouldn't want to get your hands dirty. Anyway, I should get back to digging. It's going to take a while. This is all on my own. Okej, då kan vi gå och göra andra saker medan han gräver. Ja, men då... Det är väl ett hyfsat... Ja. Precis, då rundar vi av här. Ja, vänta. 5 minuter sedan det här. Nej, jag vill inte göra det här. Vi byter scen så sparar den, tror jag. Man ser... Oj. Huh. Brother Jacob from Cologne. Did you ever meet him? We spoke a couple times. He was a funny man, just about the only one of these monks with a sense of humor. A funny monk? I'm sad to have missed him. Some of them aren't too bad. Pierre especially knows how to laugh. Vi kan fortsätta stanna för Pierre. Ja. Eller? If you say so. Jacob had a gift for manipulating his features and his voice to imitate the other monks. A man like that is wasted at an abbey. Mm. Oj, nu kan vi prata om massa gravstenar här. Men undrar om den har sparat nu? Nej, spara. Om jag går ut kanske, går in. Men jag är lite orolig Men jag tror inte att du får gå ut. Nähä, så vi måste prata om alla innan vi får... Ja, ska jag stänga av ändå då kanske? Nej, men... Titta på stenarna. Okej. Mother Brunhilde. Abbatasia? Abatissa. Tror jag. I doubt anyone's in that one. Given the age, I guess she'd long been moved to the abbey crypt by now.
You worried Father Gernot might try to punish us for this? God willing, will be done before he finds out about it. So you want me to speed it up? Sure. What do you care about my back? Christ. Det känns så taskigt att vi inte kan hjälpa honom faktiskt. Sister Maria, the librarian, probably before your time. I was a boy when she passed. My father spoke well of her, though. Said she reminded him of his own grandmother, a sweet woman who loved the Lord. I expect the abbot will have her dug up soon. Ah, for the crypt? Pardon? Det vore roligt att bara säga, bara så här, va? Ska han gräva upp henne? Va? Men jag gissar att vi vet nu att det är för kryptan. Ghoulish tradition. I've always thought what's dead should remain buried. But then, they don't have much space here and many of the monks aren't long for death themselves, so... Uh-oh. Short, angry monk coming this way. Ah, hell. Vi kan... Matthew is not gonna like this. I could hide, but then I'd be putting Otto in a tough spot. He's not going to be happy with me if he has to deal with Matthew on his own. But this could be the clue that unlocks the truth about who killed Lawrence. What's a little trouble if it saves an innocent man's life? Vi kan ju inte lämna hell, honom. we're destined for an earful. Nej. Nej, bra. Is all well here? We're digging up a grave. How are you? Why wouldn't it be? Vi kan lika gärna state the obvious här. Känner jag, bara för att det är roligt. For what purpose? Give his permission. The rest is not your business. Someone has disturbed his grave and I suspect it's connected with the Baron's murder. Jag tänker att vi kanske bara kan spela dumma och inte tänka att vi behövde, att vi förstod att vi bara utreder ju. That is curious, if you're telling the truth. Even so, Brother Gerard's grave is not your concern. You're not a member of this community, Andreas. Aj då, nu ljög han av sig själv. Circuiter. Aha. Han är någon sorts övervakare. As a circuiter, it is my duty to prevent from mischief such as this. Okej. Ja, jag ska läsa den där. I'm terribly convincing. The hat gives me an air of authority. Jag känner att det här kan bli ett problem för oss. Men okej. Nej, men det där kommer inte gå. Ja. You are mistaken. Master Cinnamon, please clean up this mess. I'm going to speak with the abbot about this immediately. Aj. Golar Matthew. Is that going to cause problems for you? I'll talk it over with the abbot, work things out. It may, eller proving Pierce innocent is what matters. I'm not worried about anything else. Ja, vi fortsätter tänker jag. Ja, vi är på någon sorts korståg här. You've got convictions after all, huh? Well, the sun won't wait, so I better get back to digging. Jag gillar att han inte slutar. Hur obrydd han är. Ja, då får vi fortsätta prata. Vi ska ha ännu mer stenar att prata om. Så Abboten kommer komma där. Oh, Father Matthias is here. With a wooden headstone too. Things must be worse for the abbey than I thought. The abbey must be having money troubles. Ja, det är precis vad han sa, men okej. Ja. That would explain why the abbot's wringing the peasants dry. The rest of the abbots are in the crypt or under the church. I took a look at them while inspecting the foundations with Endris. Kearsaw's built on top of an old Roman fort, not cheap to maintain by any means.
Still, I'm surprised the Abbey doesn't have enough money to pay for a new tomb. Surely they can do better than a wooden gravestone. Ja, det tycker man. Oj. Take it up with the abbot if it bothers you so much. Me, I think they should all get wood. Rimligt ändå. Well, I reached the body, but... What? Is something wrong with it? Looks fine enough, decay notwithstanding, but someone stuffed a sack up under his ribs. Good God, let me see. Uh-oh. Ah, arcane tools. They could serve no other purpose. Tools? What do you mean? What would you use these for? Magic. Magic! Two are plated with precious metals and engrave a silver chasel, a silver chased rod, and a golden plate. The rod has symbols of the zodiac on it. The plate has some script I don't recognize. Oj. And a knife. Seems ordinary enough, but together with the other two buried here. Why would someone bury them here together? Because they're forbidden. Wait, there's blood in some of the symbols on this rod. Dried to be certain, but not that old. Ferenc tried cleaning this, but wasn't able to remove all the blood. Could this be what was used to kill Lawrence? Ja, skulle den vara tung då? Alltså jag vet inte riktigt, den ser inte så stor ut, men det är lite svårt att säga. Metallrod med silver engraved, alltså möjligt. Jag tänker precis, det beror på hur stor den är. Alltså den ser ut som att den var stor som en kniv ungefär, det är ganska litet. Men det skulle ju kunna vara blod om de har gjort någon konstig ritual, så har de offrat någon jävla höna eller något kanske. Who buried this here anyway? I can't say, but it may be connected to the Baron's murder. Ja, det finns ingen anledning. Eller lie, well I suppose that's part of the mystery. Båda säger ju, jag vet inte varför den undrar en lie, men... Ja, alltså då säger vi ju inte att vi tror att de är baronens mord att göra, men jag vet inte varför vi skulle vilja dölja det liksom. Nej. What? None of this makes any sense. What's going on here, Andreas? That's what I need to figure out, Otto. Thanks for your help. Cool, nu sparar den. Nu. Ja, men då så. Då kan vi runda av. 5 seconds ago. Ding! Och nu är det spännande. Nu kommer vi någonstans. Det känns som att vi börjar närma oss någon form av upplösning på den här historien. Lite grann. Såsen tjocknar. Ja, precis. Var det vi kom fram till att vi skulle säga? Jag har glömt vad vi faktiskt sa. Plotten tjocknar. Nej, jag vet inte. Det var någon som kom på Plotten tjocknar var ju original. Ja, är ju liksom, precis. det är för vanligt, det var därför jag... Precis, jag tror att vi kom på någonting annat. Jag tror att chatten kom på något bättre. Men ja, Fabian ska få gå och sova. Nu är det sent. Aj. Puddingen lever sig. Den gillar jag. Tomtemix igen. Tack för ikväll, mina kära vänner. Kul att ni var här. Jag tycker det ska bli spännande att fortsätta nästa vecka. Personligen. Jag ska se... Jag kanske raidar över det till någonting mysigt. Men till dess så god natt. Vi ses igen på söndag. När vi ska göra något roligt. Skint på så. God natt på er. Så gott allihop.